Nu är vi igång i alla fall. Ja. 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 Hej och eh, välkommen tillbaka, Gå nu <laughs> Tack, tack. <laughs> ja. Hej på dig. <laughs> ja, eller hur. Nu kommer jag och förstör dina mys. Ja, det blir så bra så. Ja, det är det inte, men jag, jag måste säga att jag uppskattar verkligen när du kör själv alltså. Mm, ja, det blir lite annorlunda. Det blir inte riktigt samma sak när man sitter så här och pratar. För för då, då känner jag mig obligerad att och, och svara mm. någonting. Ja. Det gör jag aldrig gör, när jag bara lyssnar. Ja, ja precis. Mm. Mm. Ja, det, det drar ju på lite grann här. Alltså det, I USA tycks de ha upptäckt att hela CIA är korrumperade. Jag vet att vi har sagt det en gång. Vad ska vi med dem till? va? Så där. Det, det, det verkar, lite det verkar ganska... blomma borta i huset. Ja, det verkar nästan så. Ja. Det är många saker som sker på en gång. Nu fort går det, också. det verkar vara som att det är liksom upplagt för att exponera vad det här är för någonting. Det verkar som att det är någon har planerat det här jättenoga. Alltså. Det verkar lite småriggat, ja. Ja, kan man säga. säga. Före exponering. Ja. Men det har alltid varit riggat. Men det har aldrig varit riggat för exponering förut. Det är det nu. Ja, ordentligt kan man säga. Rejält, <fört> ja. Det ser så Faktiskt, ut. ja. Vad ska man egentligen säga? Det är fredag och det komprimeras. Men nu kommer vi ihåg att det är det är lätt Därför är det är närmare helgen liksom. Det blir, man blir förvirrad i början på veckan. Om det kommer för mycket nyheter. Då kommer man inte reda på när dagarna kommer. Med Koka grodan och det här. Mm. Men nu är det fredag och sen är det helg. Ja, med Ä och J. Ja. Mm. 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 ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det är fantastiskt i alla fall. Det här folkbildningsprojektet. Ja, vilken utveckling. Mm. Det verkar som att flödena börjar släppas på liksom samtidigt. På plattformarna. Det, ja. det kan ju ha varit så att de inte bommade detaljer. Man måste ha kontroll på flöden. Ungefär som man kan nog inte göra den här folkbildningsgrejen om man inte har kontroll på telekominfrastrukturen. Ja, det är svårt, tror jag. Det, är så. Mm. Ja, det verkar ju som att man liksom har krypit in i olika organisationer. Och ägna så åt sån här lockverksamhet och kanske även i benämning eller i bemärkelsen då att låsa då, då alltså. Inte bara att man ska toppen utan man ska kanske låsa det här så att man kan ja, inte eller katalogisera eller men man ska i alla fall kunna dokumentera var någonstans. Dokumentera och observera. Ja, mm, var korruptionen sitter någonstans. mm, mm. mm. Ja men så. Som en sån här spårvätska de kör in i kroppen på folk. Ja Jag, precis, ja, kontrastvätska. Lite ja. åt det hållet, Precis. Ja. Ja. Och sen kommer det ju såna här riktiga blåkörningar också. Där. Konstigt att, och, och det är nog naturligtvis följd riktigt i det här. Det ska bli riktigt tydligt och dumt alltså. Många saker. Mm. Ja. Med tanke på det allmänna för förståelsenivån så är det dit det måste gå. Mm. Ja det är ju det. Mm. Det är Och den som förstår lite mer... Det, det kommer ja. att, Ju mer du förstår desto dummare kommer det framstå, givetvis. Exakt. Så kommer På det Å ju mer man förstår desto mer förstår man också varför det, ja. det, ja. det är den 3 eh, maj. 2024. 2024. Mm, 2024. Mm. Det är fredag och det är dags för ett fredags Blomster känner jag. Det är bra, där har med också sådana här långa blomsterängar. Bara hej! Ah, ja, ja, okej, okej, okej. Ja, och vi börjar väl att tacka för att ni utgör den förändring som vi ser se i vår verklighet. Det är fantastiskt att se och det är, det är riktigt roligt att se nu när det liksom händer någonting med flöden och såna här grejer. När folk som inte heter, ja, Carl Norberg eller sådär som får 70 likes på en kommentar då på ingen tid alls på diskussionerna i en tråd. Liksom. Det säger ju, någonting säger det. Det är ju väldigt många som tittar alltså. Ja, ja. Annars kan det inte bli så. Jag vet, så, ja. om jag lägger upp en eh, ja, en bild på hunden eller på något sånt där, då blir det ju rätt många hundra på nolltid. Och, och när det gäller mysen så, så, så är det ju så att det är nästan alltid bara Conny och Marcus som gillar dem där och sen är det exakt 222 andra. Ja. And that's it! <laughs> det, är som det är nästan klockrent sådär. Yeah. Ja. Och de där 222 kan uppnås på en timme eller fyra dygn, tre dygn. Eller. Alltså det är lite olika bara. Tiden är oväsentlig där det det Antalet blir detsamma. Det blir detsamma helt, helt enkelt. Helt enkelt. Och det, där, det, där, det är En misstänksam typ som jag, liksom konspirationismens jag, jag drar ju öronen åt mig och tycker att det inte stämma. Man? Nej, det kanske inte gör det. Eller jag, jag tror någonstans att jag har misstänkt att det varit så här, fast rätt så länge. Men nu börjar det bli lite komiskt. Det måste jag säga. Och som sagt, det största av tack för går på Swish och på Patreon. Ja för att ni fördjupar er på karlnogvald.se. Det är rätt så bra nu för tiden. Ja. Mm. Och att ni hakar på telegramtjänsten. att ni finns och att ni gör dessa så. Ja, att... mm. no. precis alltså. Seriöst värre då naturligtvis när underrättelsetjänstchefen i Ukraina känner att han måste blöda ut lite i ekonomiskt. Ja, Ja, men då är det ju så. Då gör han ju det. Ja, men, eller hur? Han säger ju vad han säger. Gör det, jag får... Ja, eller hur? Mm. Jag vet inte. Det, det är lite märkligt. Det där. Och det Hela det där Ukraina-caset börjar ju spåra ur fullkomligt. Alltså, precis som det nånsin har varit på spår. Var det, men ja, visst. Ja. Nu, nu börjar det bli jävligt uppenbart, för till och med de är desperata. Ja, det måste man väl säga. Och jag noterade då att en, en sån dag kanske då tydligen en liten inflektionspunkt. För, för jag upptäckte då att eh, en spaningsledare i Dagens Nyheter han skulle kunna gripa någon. Det här är en standard covergubbe liksom. Och tjatar om att det är ingen idé att dölja det här för bilen är redan bränd, då då, som man säger. Den bilen han åker runt i, alla vet att det är en polisbil. Men för att göra det här ännu lite bättre ställer han upp en massa bilder i Dagens Nyheter. Men han fortsätter att vara spaningsledare då, sånt där. Mm. Så är det. <laughs> och, och dessutom heter han Mats Lindström. Jag vet en annan Mats Lindström. I de där han heter nämligen likadant, alltså, men han ser inte alls ut som på de där bilderna. Mm... så. Alltså. Ja, Det är inte utan att man känner det här. Är det är någon som håller på med något här. Det är någon som håller på med någonting, <laughs> ja. Så är det. Nån driver med någon på fullt allvar. Ja. Ja, Ja, det, det är lite så tror jag. Faktiskt. Till och från i alla fall. Och, och det börjar komma upp lite de här med skuldmättnaden och eh, ja. Alltså, ja. Och lösningen var ju bitcoin då. då. Ja, precis. <laughs> lösningen på de här problemen det är alltså att man har någonting som inte går att, att skapa. Jag vet inte, men, ja, men amerikanerna börjar komma dithän att de kommer nog, tycker nog att eh, det kan vara bra att ha en, eh, ja, en centralbank i alla fall. under folkets kontroll. Är det hur man ska uttrycka Det Det ska nog inte vara några enskilda intressen så här som deras Federal Reserve. Ja. Uh, Nej, men det, det kan man nog faktiskt. Det kan man så. nog tänka sig. Och sen, jag kan även hålla med om det andra. Jag ser inget problem med, med en centralbank, men vi ska ta ha många fler banker än Nej, det är just det alltså. Det är ju den här uh, just det. finansiella belastningen som påförs genom räntekomponenten. Så, ja, det där är lite kluvet hos många. De har inte kommit så långt så att säga själsligt sett att de, de, de förstår inte riktigt. Det är, liksom, det är slut på det där spelet. Det går inte längre. Och, och Vladimir Putin sa ju en gång då så här att... Eh, ja, den som kontrollerar AI kommer kontrollera jorden. Mm. Och alla börjar skrika då naturligtvis. Ja, men då är det på vad man stoppar i AI. Och... Jo, men om det nu är så att det är självlärande, då, det här AI, så... Jag vet inte. Det, det borde väl ändå vara så här då med tiden, med viss automatik, så borde det bli så här då att eh, de människorna med den största självbildningen, det mest själsligt utvecklade tillståndet, största självförståelsen och så vidare. Det blir rimligtvis de som kommer leda AI. De är det största perspektivet. Ja. Mm. Det största perspektivet får du igenom. Mm. Precis det eftersom det. AI är självlärande så kommer det komma fram till det förr eller senare i alla fall. Mm. Mm. Och sen vad det gäller också, när det blir begränsat av den informationen. Till. Men har det tillgång till all information? Ja. Mm. Så kan man säga. Mm. Mm. Det är svårt det där med att göra AI egennyttigt på sikt. Alltså det, kommer, det kommer bara fälla kroppen på sig själv i alla fall. Ja, jag alltså det kommer nog fan år att räkna ut till slut att kör jag på det så kommer jag att få göra mig här. Möjligen skulle du kunna räkna ut det faktiskt. Mm. Mm. Det blir ju det ja. logiska. Mm. Och då, då kommer det ju alltså handla om allt ifrån ja basala grejer med den biokemiska processen i, i kroppen och, och ja, inte minst anatomi och biomekanik och sådana här grejer. ja Det är ju liksom där det kommer att börja och sen kommer det gå vidare upp då i, genom kedjan då upp till det här när vi har lämnat de här primitiva känslorna och måste liksom vidare någonstans och vi måste ha en värderingsgrund som, som ja, inte är germanisk då om vi säger så sådär. Ja. Men det duger inte att säga att flickan är krigisk med nej mer än jag alltså? Eller? Nej, det duger inte du längre. Och, och ja, man ja, men... kan, man, man det... kan inte skylla på andra för sitt eget beteende. Det är nej, så jävla dåligt så det liknar ingenting. Ja, precis alltså. Mm. Och det kommer man tillbaka till när man kommer till det här med skuldmättnaden och grejer och de här som vi till varje pris hävdar då att det här med, med att det går att betala tillbaka mer pengar än vad som skapats. Och det. det... Jag vet inte, det är liksom lite som en dåres försvarstal i det här. Det kan man säga, men enda, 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 enda sättet det är möjligt på det är ju om betalningsmedlet cirkulerar oändligt fort. Ja, just så det. Så du kommer in med oändliga storheter i en ekvation då har du mm. nog gått men du kommer du ja. det inte längre. Nej, det, det, det är ju sådär och, och det här med cirkulationen som de håller fram på ett då. Och hastigheten var ju en grej sådär. Men, men det tröttnar de på. Men, men nu, nu är det ändå nu är det någon form av återcirkulation. Men det, Trots allt är det så här, räntorna som kommer in i banken. De kommer ju inte ut ur banken bara så där. Nej, nej. Sen får man inte glömma att vi amorterar också. Det betyder ju att penningmängden minskar. Det måste ersättas hela tiden. Så, så det borde, Det det som amorteras bort plus räntekostnaden som mm, ska ersättas? Mm. mm, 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 mm. Ja. Man har i att få det ja. att fungera i Man kan väl säga då så här att de här olika grejerna med, med, med ja, så att säga penningmängd å ena sidan då och till exempel hastigheten då i det här. Det, det, man kan inte jämföra det här på det viset. Att någon gjorde ett exempel i en chatt idag. och, och det är lite grann som att jämföra hastigheten på en bil med, med mängden bränsle i tanken. Alltså då, de, är ja, ju är de är ju relaterade så, men, men eh, de är fundamentalt olika alltså. <röks> så det. Alltså det är det gamla men, vanliga. liter eller hundra <röks> liter i tanken avgör liksom inte topphastigheten. Och, <röks> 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 ja, det är och sen, har, sen har vi det där att man måste ju göra en distinktion. då? Hur mycket finansiell belastning kan man ha på ett system? egentligen? Kan man ha hur mycket som helst? Eh, finns det en Nej. gräns? Och, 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 ja. hur, hur stor är den gränsen och varför? Och, och Det här med alltså, realvärdeförädling eller det som innebär reala värden för människor. Eh, det är ju en sak för människans fortlevnad. om det är det är liksom... Det kan vara vård, det kan vara lite sådana här grejer. Det, det är ju realvärdeskapande trots allt. Mm. Men, men den, här den här finansiella belastningen, med det, den behöver egentligen bara en enda regel. Den ska vara så absolut låg det är möjligt. Mm. Mm. Bara. Så är det. Och jag helt du vill aldrig ha med den, för det, det är att driva ett sådant system innebär en viss kostnad naturligtvis. Men det är ju, ja, inte det är ju en men... i kostnad som håller igång systemet som vi använder. Så... Ja, vi alltså. Man kan väl säga så där li lite krast så där att det kommer tillbaka till det här resonemanget om AI. Vad ska vi ha och varför? Och vad ska det långsiktiga syftet vara liksom? Det är det det kommer att koka ner till. Det är vad det kommer att koka. Det är lika bra att ja. man gör det klart för sig själv redan nu alltså. Det för Det är också. där det kommer att landa med tiden och så möjligtvis att vi inte hinner uppleva det fullkomliga paradiset så. Men, utan det kommer först det och senare. Men, men det blir lika förbannat den vägen. Och, och det bästa av allting med det här är att AI har ett ganska bra minne. Det är ju så. Det går inte att koka groda med AI liksom. Nej. En långsam tillvänjning liksom. Mm. Det kommer inte gå på det helt enkelt. Ja. Nej AI kommer alltså påverka människans utveckling och samhällen mer om elektricitet. Mm. Eller utan, utan elektricitet så blir det inte mycket. Ja. Av det, Men ändå. Och anledningen till att man inte har skuld, men, som alltså nu har börjat dyka upp det är ju att jag har hittat på det det är ett hokus, hokus som inte finns. Va? Så är det. Men det är ju så... också någonting så här om vi nu inte får hitta på nya ord då lär vi aldrig kunna hitta på något nytt överhuvudtaget. Mm. ska vi bara använda gamla ord för att beskriva mm. det nya. Vi... Hallå eller? Ja. Och dessutom så har du ytterligare ett argument. Så här, det är ett på ord och kan Visa mig ett. Enda ord som inte är ett hittepå från människan. Lycka till. Mm, ja men lite så. Va? Lite så, det är bara så <laughs> <laughs> det, är, det är så dumma argument som man slipper. Ja men det, vi ska inte hålla på så där heller nu alltså och, och kritisera på det viset. Jag tror inte vi har tid med det faktiskt. Riktigt. Jag tror vi får liksom anstränga oss lite på så att säga det pedagogiska planet trots allt nu för det är jävligt bråttom alltså. Det är nog helt jävla bråttom. Och, och, mm. eh, det är ju så bråttom det är naturligtvis. Men, eh, det känns som att vi, vi har inte har tid att försitta så in i mycket längre. Vi, vi måste liksom få lite go i det här. för eh, Några grejer som kommer upp nu det är ju rent bedrövligt. Alltså. Och, och Nu börjar de här grönvita... Försäkringskassans logga det var min första tanke ja. också. Såg Försäkringskassan ut att mm, Ja det där är lite tragiskt. Alltså den här gamla sagan. Ja. Den här trötta jävla berättelserna alltså. Och ja, ja glasmästarens barn och det här. Och i USA nu med de här och, och Det verkar ju vara liksom en riggad liga. Och, och man, man kan väl säga så här att det är inte så många som är osäkra på var finansieringen kommer ifrån. Och det har ju ungefär att göra med det som hände i Gubbängen. Att göra. Det är samma gamla vanliga bakomliggande skit. Och, ja, här i Sverige har vi i alla fall att de bygger upp sig själva för en framtida kamp. alltså Och, och det är klart att det måste man ju flagga för. inte det? Ja, men i alla fall så, så tror jag att man ska stanna upp och tänka efter här nu. Och, och ja, vilka är det som håller på och säger vad egentligen? Och varför säger de det? De kanske pratar i egen sak. Det måste kanske finnas antisemiter och nu kommer det en ny sån här ja, antisemitlagstiftning i USA som är rena skämt Vi kommer tillbaka till den där. Alltså, det innebär ju dessutom att vi får börja vända lite på det här igen. Och jag föreslår återigen att ni tittar på det här med Wilhelm Marr på bloggen. alltså det där är bra, och måste man nästan inse att det här är skapat med någon form av politiskt motiv bakomliggande då för att kunna skapa polarisering på det här viset. Och, man kan så säga, vad vore Expo utan dessa hemska nazister? Ja, det är ju det som är ungefär vad SKM skulle vara utan antisemiter. Mm. Ja. Och finns det inga så får man ju hitta på någon om man ska fortsätta vara det man tror sig vara. Ja, där kommer glasmästarens barn in i bilden alltså. Slagsmålsklubbar, mm. konspirationsteorier och våldsbejakande retorik. Den svenska högerextremismen har förvandlats till en decentraliserad och svåröverskådlig rörelse eh, enligt... Eh, ja, experter. Vilka de här experterna vilka, ja, men det, det kan vi ta sen. Det, det, det blir naturligtvis då, men, men, och, och Vi påminner oss då hur gick det där med Svenskarnas parti egentligen. Hur har, hur har det gått för Öberg när jag pratar med honom? Och Då sa jag till honom redan då, alltså i Almedalen, alltså, de att han skulle inte skrika att han skulle skrika krossa homolobbyn eller vad de skrek. Mm. De skulle jag prata om ja, vem som det. finansierar det här spektaklet. Mm. Åh, Vilket ju är lite svårt för han eftersom då får han väl prata om vilka som finansierar honom också antar jag. Ja det är, kanske inte han är medveten om, det ska inte jag säga att jag är Fine, det. så mm. kan det vara men. Mm. Om men... vi nu har liksom Söndra och Härska som uppe. Ja. Mm. Jo, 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 det är inget snack är liksom... om så alltså. Ja. Nordiska motståndsrörelsen, NMR, störde både Annika Strandhälls, Socialdemokraternas, tal i Gislaved och Anders Ygmans tal i Västerås under första maj. Anders Ygeman störde ett annat tal i Almedalen. An samma An år... An vänta An med. Ja men Det var samma år som jag pratade med Öberg. Då kom han och, och ja, vad hette han då, den här åklagaren, Svin-Erik Alhem. Ja. Eller Alhem, ja. Och stod, stod gap och och skrika på en anläggning. Vi hade bokat den här talarplatsen också då, nere i hamnen. Mm. Men då stod de där och sen så. Tänk, det går ihop hur man än vrider och vänder på det här. Ja, det ja, och det gick ju inte så jävla bra för Svenskarnas parti. Sen då? Eller det gjorde det ju faktiskt. Det gick ju väldigt bra. Det är ju en perspektivfråga. Så... Mm. Men jag fick inte så mycket beröm för det i alla fall. ja du fick av mig? Ja, där det gilldes fick jag det. Ja. <laughs> Aktionerna kom drygt en vecka efter då det mot ett antifascistiskt seminarium i Gubbängen i södra Stockholm. Gärningsmännen har av arrangörerna Vänsterpartiet och Stiftelsen Expo Vänsterpartiet i de här i Tranemo som Expo sträm, skrämde skiten, nu då, eller skrämde skiten nu i alla fall. Som deltog vid mötet. Det har beskrivits som nazister utifrån dem, hur de var klädda och hur de agerade. De agerade nazistiskt. De gick och eh, småheilade och ibland så råheilade de också. Ja, lömskt. Okay, yeah. ja. Det är dock inte klarlagt vem som ligger bakom angreppet. Märkligt nog, ingen har gripits och polisen har inte velat kommentera om det finns någon misstänkt. Nej, det kan ju ha flera grunder naturligtvis. Det kan du. Men det kan man ju säga att... Ja, vet man ju inte om Expo har varit geofensat och om Antifa har varit geofensat och Mattias Våg har varit geofensat Det vet man ju inte riktigt. Det gör man ju faktiskt inte. Nej. Nej. Vit gör man inte. Nej. Inte Faktisk. än. Ja. Ja. I mitten av april gick också maskerade män från NMR till attack mot ett migrantläger i ett skogsområde i norra Stockholm. Det ska bland annat ha rivit ner väggar och sparkat sönder föremål. Och, och de skrev då vi är den från NMR då på väggen. På torsdagen kallade justitieminister Gunnar Strömmer moderat samtliga riksdagspartiet till ett möte med anledning av i anledning, jag tror det var kanske, men, eh, händelsen i Gubbängen. Efteråt fördömde han våldet. Jag vill ta fasta på insikten av att hoten kommer från flera olika håll, sa han och nämnde såväl våldsbejakande högerextremism och islamism som en autonom våldsbejakande vänster. Ja. Mm. Dessutom träffar utbildningsminister Mats Persson Liberalerna och skolminister Lotta Edholm, likaså liberala aktörer som jobbar mot och forskar kring högerextremism. Syftet var att få en bild av vad forskningen säger om hur man bäst motverkar extremismens framväxt i Sverige. Och då kommer ju i frågan direkt naturligtvis. Där. Det är väl inte så att de registrerar de här grejerna? Nej, det är olagligt. Så det gör de inte. Nej, nej, det, är... det finns ju lagar om det inte. Ja, ja, ja. Mm. ja och, och ja. S och sen det vad det gäller det bästa sättet att motverka det är, Vad sägs om upplysning för ledning till vidare upplysning om saker och ting faktiskt förhåller sig i verkligheten? Mm, men det verkar inte så intressant. Det verkar mer... Det verkar är intressant, Det har aldrig gjort. Polariteten står högt i kurs skulle man kunna säga. Så kan man ja, inte. och man tänka. Man har till och med slagsmålsklubbar och yngre män. Alltså, så vilken kampsportsklubb helst skulle man kunna dra det till men det gör vi inte nu. Alltså. Jonas Trolle, chef för Center mot våldsbejakande extremism konstaterar att en viss form av våldsamma aktioner har ökat i intensitet på sistone. Han anser dock att det är för tidigt att peka ut en tydlig orsak. Center mot våldsbejakande extremism. ja. ja. ja Ja, jag vet inte. Faktiskt. Mm. Enligt Jonas Troll har den högerextrema miljön i Sverige blivit mer decentraliserad de senaste åren. Traditionella organisationer som NMR har tappat dragningskraft till förmån för andra rörelser. Det gör att det är svårare för myndigheter och rättsvårdande aktörer att se vad folk har för sig, säger han. Ja, att Alltså det var ju enklare förr när de hade då liksom Hitlermustasch och eh, ridstövlar och <laughs> ridbyxor. Ja, men sånt där. Alltså, det var ju mycket lättare då alltså. Ja det var ah, ju. Ja. Ah, mm. ah, bland annat har På så kallade... På den kall tiden när man såg att det är nazist var nazist. Ja precis som björnbusarna alltså. Yeah. Bl bland annat har så kallade active clubs eller slagsmålsklubbar växt fram som en lockande alternativ för främst yngre. Men målet är att bygga upp sig själv fysiskt och mentalt för en framtida kamp, enligt Jonas Trolle. Sånt kan verka attraktivt för unga. Jag vet inte, det här låter nästan lite konstigt. Vad, vad, kampsportklubbarna då? Är det ja Högerextrema rörelser är också snabba på att ta tillvara på stora nyhetshändelser och kriser för sprida propaganda som kan locka nya medlemmar. Det har man sett exempel på under pandemin och kriget i Ukraina. Mm. Det är i alla fall inte så att man tar med inflationen här då. då. Mm. Så, som ytterligare ett begrepp som inte heller... Det beror ju eller. ändå på kriget. Så. Ja, eller på pandemin kanske. Eller på, på, ja, på vad som helst alltså. Mest kriget. Ja, det är och som helst utan skulden ja, ja. Jonas Trolle, ja, han, skulle han heta Trollet kanske bättre, men en troll i alla fall, då. framhåller att de här rörelserna erbjuder enkla lösningar på komplicerade problem där man ofta lägger skulden på andra folkgrupper, politiska åskådningar eller nationer. Och, och ja, det, det är ju rätt i och för sig. Med frågan så som... han och gjorde just det. Ja, det var ju ovanligt faktiskt. Det har aldrig hänt förr. Uh, de är otroligt duktiga på att skräddarsy exempelvis för unga människor att få in dem i det här tänket, tänkandet heter det väl som möjligt, eller den här tankebanan eller sådär. I ett sånt narrativ, i en sån ideologi. Hanna Pollack Sarneck är ju känd i de här sammanhangen tidigare och, och ja, är forskare vid totalförsvarets, ja, hon har en pappa som heter Jerzy. Hon har en pappa ja. ja forskare vid Totalförsvarets forskningsinstitut, FOI. De där som brukar göra undersökningar åt Säpo, som inte klarar av att göra det själva. verkar det som. Ja. Hon beskriver den högerextrema miljön som ett heterogent och dynamiskt landskap. Ja... Är det nåt konstigt, då, eller vad då? Ett blandat och, och, och rörligt landskap, ja. Vi ser att det finns många olika typer av nätverk och grupperingar, ofta mer lösa, decentraliserade nätverk med flytande gränser, säger hon. Det verkar inte vara så som himla... Som samhället alltså? Ja, det kan röra sig om nationalsocialistiska eller etnonationalistiska organisationer, men också om andra alternativhöger proryska anhängare, konspirationsteoretiker eller vetenskapliga rörelser. Det knyts ihop av såväl ideologiska komponenter som personkopplingar. Hon gillar sina indelningsord. Ja. Mm. Ja. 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 Även Hanna Pollack, tar upp att grupperingarna använder sig av aktuella händelser för att sprida sin propaganda. De verkar alltså nutidsanpassade. alltså och Ju mer våld som förekommer i propagandan desto större är risken att våld utövas. jag vet inte, Betalar någon skattepengar för att hon ska komma med det här, de här ja. alltså, vägvinnande ja. slutsatserna? Alltså. Mm. Vilka framsteg, helt enkelt. Absolut. Ah. Absolut. Ja. Det är så man bör fundera på om hon är anställd och botra, alltså på mm. vänskapsgrunden. Ja, Har det skett en radikalisering i propagandan? Våldspropagandan i de här miljöerna är utbredd. Det är väldigt aggressiv och våldsam retorik. Och hon fortsätter i många delar av det här landskapet. Varför land... får vi inga exempel på det? Det ja. får du fråga henne. I, ja. I många delar av det här landskapet så ställs exempelvis Krav på att politiker, forskare, etablerade journalister och myndighetspersoner ska ställas till svars och bli straffade eller till och med avrättas. Ja, jag menar folk som säger sånt de ska väl lämna la rimligtvis lagföras för den typen av... Det kan inte vara riktigt. Nej. Både Hanna Polak Sarnecki och Jonas Trolle betonar att det handlar om en transnationell rörelse där idéer sprids digitalt över landsgränsen. Ja, det som händer i den svenska miljön är ofta väldigt starkt inspirerat av vad som pågår i de här miljöerna i USA och så vidare, säger Hanna Pollack Sarnecki. Ja. Är vi inte en liten isolerad ö här? Mm. Men så man kan ju säga... Om George Soros finansierar de här Black Lives Matter och Kårhusockupationer och vad det är så, så finns det alltså en risk för att han gör det även här alltså. Så skulle man kunna uttrycka det. Ja, ska vi behöva säga Daniel, Daniel, Sa Daniel Sachs, Daniel Sachs. <laughs> Open Society Global? Mm. Ja, jag vet ju inte. Jag vet ju inte. Enligt Jonas Trolle, Jonas Trolle har Sverige en stark roll inom den internationella högerextremismen, men inte inom vänsterextremismen. Nej, där är vi helt ja. underutvecklade. Antifa är ingenting sånt, alltså? Nej. Antifa är oberoende av politiska ismer. Ja. Om vi ser I USA och England så har Sverige ett högt anseende i den här världen. Man har ett stort intresse för vårt land. Ja, det kom väl fram det där ganska tydligt, tror jag, med, med den här kravallen i Tyskland. tror jag att Man ansåg från amerikanskt håll att det här styrdes... Ja, man ansåg ju först tror jag, ska jag säga, så här, att Antifa i USA styrdes ifrån Europa. Och, och... Sen var ju Mattias Våg där nere. Då, av en anledning, som det var ju bara ren turist, charterturism. Med, ja, ja, det var första gången han var någonstans utan att vara på arbete. Ja man, precis. Man det är så alltså? Mm. Ja, det där är ju lite svårt kanske för många. Mm. Och, och som sagt, Bidens ilska efter de här kaosprotesterna då? Och, och som sagt, vad är det här för proffshuliganer egentligen? Och vem finansierar dem? Och, ja, och varför finansierar man dem? Bra fråga. Mm. Det kan vara för att det har med valet 2024 att göra. Det här amerikanska det är... valet, ja, som kommer att slå in i Sverige som vi har sagt redan från start. Uh, och det grundar sig på den här amerikanska stingoperationen Så är det och det har lite grann med telekominfrastruktur att göra. Varandra. Ja, det där har hållit på länge och det var ju ett sånt här, vad uh, kan man säga, revol revolutionsförsöket, det revoltförsöket initierades ju då den 3 november. 2020 och ja, det exekverades och gick i verkställighet då den 6 januari 2021. Och då trädde den amerikanska militären in i det här utvecklingsförloppet. Så är det nog med ja. hög säkerhet. Ja, det kan. Men det är en sak som är lite kul faktiskt nu borta i USA med de här campusgrejen. Det är ju att både de här Hamas-entusiasterna och eh, ja, judarna, då, eller sionisterna nissen kallar dem, bägge står nu och skriker Fuck you Biden. Det är lite roligt. ja Ja, Demonstranter... alltså det är fan lite lustigt alltså hur bägge två tycker illa om presidenten. Mm, mm, mm. Mm, det verkar som det var upplagt för det också. Nästan som var. Mm. så. Demonstranter är... utrustade med hjälmar och sköldar och papperskorgar stormar mot polis vid ett ingripande på Portland State University. Totalt sett har över 2000 personer grips de senaste veckorna i sådana här protester och krigsprotester. Och... Både studenter och lärare deltar i de här demonstrationerna. Och det verkar ju väldigt engagerande för många. där och Universitetsbiblioteket ockuperades på måndagen av vad som beskrivs som anti-israeliska demonstranter. Och på torsdagen gick polisen in i byggnaden, skriven New York Post. Och ett tiotal personer klädda i hjälmar, gasmasker och sköldar som byggts av soptunnor greps på plats, varav Endast fyra identifierades som studenter. Jaha, inne i, var andra var något annat alltså. inne i biblioteket hittades en annan, hittas annan improviserad utrustning och vapen, bland annat hinkar med kulager, eh, ballonger fyllda med färg och muggar med diskmedel. Ja, det verkar ju... Kullager av alla jävla artiklar de kunde haft kastat på folk. Ja, bit i alla fall. Mm. Det gör det ju. Jag, Jag tänkte mest på kullagen oh, ja. och så. Ja, det är ju som ja, du, ja. Man skulle ju inte vara ett var förvånad om det var skf nej. <laughs> uh... Man vet inte. Och här finns det något sån här konstigt förstår ni. Rörelsen i det på, på, pekas ut och radikaliserar unga. Det låter lite grann som det omvända på något vis mot vad den artikeln i Svenska Dagbladet vi just reciterade där med NMR då. Fast det här verkar vara åt andra hållet då. Ja Jag tror nog man kan säga att fanatism är fanatism oavsett vad fanatismen är fästad Tidigare i veckan ockuperade Hamilton och akkuperades Hamilton Hall på Columbia universitetet och över 100 personer greps men det är oklart hur många av dem som är studenter eller var studenter i alla fall. Ja. Och enligt New Yorks borgmästare Eric Adams så låg en grupp professionella vältränade uppviglare som inte kan kopplas till skolan bakom aktionen. I en intervju med CBS hävdar han att rörelsen utnyttjar och radikaliserar unga människor. Ja, jag kommer inte tillåta att det sker, säger Adams till tidningen. I förra veckan urartade protesterna av New York, New York University när demonstranter kastade flaskor mot gravallpolis. Över 130 personer greps och enligt skolledningen var över hälften av personerna som varken var studenter, lärare eller anställda på skolan, enligt Wall Street Journal. Ja, och under... De var engagerade medborgare alltså. Ja, underlivsporslinet kommenterar protesterna och säger att Ordnung måste sein. Mm, vilket konstigt ordval. Ordning måste segra. Ja. så han då? Alltså ordning måste segra, så står översatt men, men på tyska heter det Ordnung muss sein. Jag vet inte. Mm. Ja. Under protester vid University of Texas greps 79 personer, varav 45 inte ska kopplas till skolan. Det verkar ju satt i system. Det gör det. Det verkar också vara, det verkar vara viktigt för media att redovisa hur många det är som inte är med i skolan. Ja, det, kan, det, kanske man ska, det kanske man ska notera? Ja. Det kan vara rätt, Det, det tycker ja. jag nog man ska faktiskt. Ja, ja, ja. Och, och Siffrorna bekräftar våra far, farhågor om att mycket av oroligheterna på campus de senaste tiden har iscensatts av personer utanför universitetet, skriver universitetet i ett uttalande. President Joe Biden har tidigare sagt att han fördömer antisemitiska protester. På torsdagen gjorde han sitt första riktiga uttalande om demonstrationerna. Ja, ordning måste segra, säger han i tal i Vita huset. Presidenten säger att han försvarar rätten till fredliga protester, men menar att det som utspelar sig på universitetet är något annat. kan man kanske säga. Mm. Att förstöra egendom är inte en fredlig protest. Det, det är olagligt. Vandalism, intrång, att förstöra fönster, stänga ner campus och förhindra lektioner och examensceremoni. Inget av det här är en fredlig protest, säger Biden. Mm. Jag med. Ja, och när han för en gång skulle börja säga rätt saker, då får han alla emot sig. <laughs> Ja, jävla osis han har, den jag inte. Ja, Han är fan ett ruskigt oflyt. Alltså. Ja, det, det får man säga. Ja. Det ingen, ja. Ja. Och, och Nu börjar det bli så att nu, få, nu får man den här splitten. då så Man måste, man måste ju ha liksom en, eh, lite gång eller lite moment i det här så att säga, upprätthållandet av den djupa statens kuliss. Då, mm. då måste man skriva lite så att men det börjar bli lite blodfattigt måste man säga då, i det här. Och, och ja, det var ju ett fiasko häromdagen då, eller för att tag sedan då, ryska amerikanska trupper, det beskrivs så här i svensk press alltså. Ryska amerikanska trupper har under de senaste veckorna opererat från samma militärbas i det afrikanska nationen Niger, rapporterar CNN. Landet drabbas av en militärkupp i juli 23 och den regerande juntan har gjort klart att man vill att de amerikanska trupperna lämnar eh, landet. Då. Och det här står ju i andra medier också, men det är inte uttryckligt sånt som här. nu. Alltså, utan Niger har den senaste decenniet tjänat som bas för amerikansk militär i syfte att ident identifiera terrororganisationer i regionen. Men de styrande har på senare tid mer och mer ja, vänt sig till Ryssland. Då. Inte mot Ryssland, som de ska till Ryssland. Landets gränser till Mali i väster och Nigeria i söder. Det blir liksom lite slätt hållet så där utan de är utskasade därifrån och har inte hunnit ja. iväg och då kommer ryssarna in och ja, blir det blir ju lite pinsamt då kan man säga. Ja, man ja. och här, och Ukraina-frågan är ju som vanligt alltså. Ännu en ukrainsk militär varnar för att Ryssland vinner mark i östra Ukraina samtidigt som ryssarna bygger upp sina styrkor i Donetskområdet där. Fiendens attacker längs hela frontlinjen har nått vissa framgångar på ett flertal ställen. Det låter konstigt formulerat. Fienden attackerar oss längs hela frontlinjen, alltså inte någon kraftsamling utan längs hela alltså och har nått vissa framgångar på ett flertal ställen. Vad fan är det för jävla motstånd om de inte ens behöver kraftsamla? <laughs> Åh, man <laughs> på andra sidan så ja, har man följt det här vid andra källor än svensk media eller västerländsk media. Så vet man ju att det finns ingen motstånd kvar i Ukraina. Nej. Ja. Och det är precis som du säger, det är rent pinsamt det här. När man jämför vad svensk media skriver jämfört med internationell media så. Ja. Det, är så här, det blir lite fatt, lite mm. uddlöst. lite ja. Mm. Ja. Ja, jag vet inte. Det är ju liksom lite konstigt alltså. Faktiskt. Det får man ja. lov att säga. Men det måste ju vara konstigt nu för att folk ska uppfatta att det är konstigt. Ja. Faktiskt. Och det krävs ju att det blir väldigt konstigt när det verkar som folk Ja. Jag tycker det är konstigt. <laughs> och alla de här statliga verken. Ja, det verkar ju vara liksom som att de, de hittar på allting. Ja nästan det. Mm. Lite va? Och, och de här verkar vara kopplade på, på många olika sätt alltså. Man skulle kunna säga att om man hade kontroll över de här ur ett institutionaliserat korruptionsperspektiv så skulle det kunna gynna enskilda vinstmaximeringsintressen rätt ordentligt. Det är ju faktiskt så. Mm. Och sen kan man så även när det gäller myndigheter och staten rent generellt, alltså som tumregel kan man ha ett Staten ska vara så liten att när du behöver tjänster så får du leta efter den. Den ska absolut inte vara så stor att den går runt och letar efter dig hela jävla tiden. Mm. Det... Ja, en stat måste vi nog ha, va? vi måste organisera men den får inte bli ledande på det sättet. Alltså, Korrumperad. Nej det får inte bli korrumperad i alla fall men, men man kan säga så här, om det finns ett AI då och förklara så här är det bästa sättet mm. att göra på. Och här är parametrarna till varför. Mm. Det är ja, just det. Folk, ja. Det här är bra och det här är varför det är bra. Mm. Det, det måste man ju börja och så får man ta det därifrån. Så. Ja. Ja. Och sen om det kräver att alla ska vara, eller hela staten ska vara alla då? och, och... Det ska inte finnas några enskilda intressen överhuvudtaget. Det, då, då är det ju så. va. Och, mm. Men nu är det ju inte liksom riktigt så. Så är inte mogenhetsgraden i det här landet. Mm. Inte den här veckan i alla fall. Inte, inte här, Kanske nästa. Ja, men det är bara fredag än så länge. Så här. <laughs> det kan gå till sig mot slutet alltså. Mm. Ja. Och man kan ju säga att de här myndigheterna för, för mynda, myndigheter för delaktighet va? Man tror inte det är sant. Alltså, myndigheter för psykologiskt försvar och myndigheter för vård och omsorg. Det är ju rätt många alltså. Det är några stycken. Ja. Och det var inte så länge sedan vi fick höra. Vad fan var det? De hittade en 20-50 stycken till så de inte visste vad Som de inte, Jag inte visste vi om. <laughs> var ordning och reda på den här jävla lappen. Ja, ja, det där är helt hopplöst. Alltså. Ja, det, är helt... det är helt hopplöst. Mm. Och... Kina vägrar att fortsätta förhandlingarna med USA om kärnvapen. och Det meddelar amerikanska utrikesdepartementet. Biden-administrationen har tidigare föreslagit gemensamma åtgärder för att motverka riskerna med kärnkraft och rymdeskalering. Och nu tackade Kina för kaffet och lämnade det här. Då då genom att tacka nej till ett uppföljningsmöte och gav inte ett meningsfullt svar på alternativ, heter det då i uttalandet från USA. Och ja, i år i april så satte USA för första gången ut landbaserade medeldistansmissilsystem i Asien och Stilla Havsområdet Och ja, det är kanske inte så bra. Och de här är ju inte tillåtna då enligt de, ja, vad säger man, De regler som så... finns. Ja, men, ja, de avtal som finns i de här sammanhangen. Mm. Så, så det, det är ju liksom dina... Där... Ja, det verkar konstigt alltså. Ja. Det verkar konstigt om man tror på det officiella narrativet. Mm. Ja. ja. Annars verkar det inte så där konstigt Ja. Och vi, kommer ihåg, vi kommer ihåg vad, vad Donald sa vad det gällde kärnvapen. Ja det gäller att rösta upp till folk att fatta vad det är för någonting. Och... Mm. Det där ska man inte glömma. Mm. Det kommer. Mm. Och, och nu börjar väl ändå prislapparna bit, bita lite grann på det här va? Ja. Mm. Ja. Och, och när han, Cameron där alltså, som stolt förkunnade då att Ukraina har rätt att slå till mot eh, ryskt territorium med brittiska ja, vapen. Ja. Det tyckte inte Reuters var bra efter två timmar så de tog bort det. Mm. Men inte efter att Första tyckte det var bra i två timmar. Mm. Mm. Nej, det kan man mm. säga, lite halv. Mm. Ja, Kolla en pianist pang-pang skriver Ian då. Ja, ja visst, visst. och nu börjar den här <laughs> i Moskvas segerpark då. Ja, på är där. Hill har ja, där har de börjat ställa ut grejer alltså. <laughs> mm, ja, då. Och som en del av grejerna det är alltså beslagtaget och krigsmaterial från motståndarsidan. Och en del grejer är ju fan i mint condition eller mindre. Ja. Det är ju fan oh, man, man, nej, man. <laughs> <laughs> ja, ja. ja, Det blir bra det Ja, det kanske är meningen att det ska vara så. Det kan ha vara tänkt att det skulle bli så här ja. faktiskt. Att som nu är så här. Ja. ja. Det vet man ju om. Ja. Paolo tycker det ett lysande exempel på när bilder får fler människor att tänka nya banor. Många kommer att undra varför Ryssland har de här vapnen som inte använts än. Alltså. Ja. Mm. Det kan man ju hoppas på och det tror jag han har rätt i. En del kommer ju de mm. Kan det vara? Kan det vara så här att det handlar om att avrusta Europa? i allmänhet och några länder i synnerhet, var det bland Sverige är ett. då Vi har varit inne på det spåret förut. Mm. Ja, och det verkar men, ju hålla alltså. ja, ja, precis ja. Det är helt det är ju... klart ett sätt som man kan se det på. ja Det är ju lite speciellt, får man nog säga. Det är hyfsat speciellt, faktiskt. Ja. Tycker ja. Och sen har vi alla de här legoknäckorna som vi varit inne på. Och det är många som är kvar för evigt i Ukraina. Det verkar ha gått åt några stycken där. Ja det, verkar. Mm, mm. ja det får man ju tänka på också här nu. Lite speciellt det där med eh, Ja då. Mm. Tycker jag nog. Ja, jag. ja det är jävligt speciellt faktiskt. Och det... Jag vet inte om vi ska behöva ta det igen men det är ju som du säger. Hur fan ska vi kunna ha sådana människor i ett samhälle och bygga fredliga samhällen? Människor som inte gjort annat än krigat hela sitt liv. Nej men det kan vi inte ha. så Det är ju egentligen ingenting att diskutera om. Men det är ju fan att man måste liksom ens belysa det, det så här. men jag Men jag tror att det är längre draget än så alltså. mm. jag, jag tror att de här om vi ska kalla dem för gängkriminella då? Löper det en ganska stor risk att sortera, sorteras in i den ordningen de också? Just. För, för den djupa staten har ju ändå alltid varit beroende av den här typen av organiserad kriminalitet så att säga. Oh ja. ja. Så har det alltid om varit. Det, om ett annat för att dölja sin egen. Mm. Proxykriminalitet kan man kalla det. Så kan man säga. Mm. Så kan man säga. Och, och den här, det här har ju hållit på väldigt länge. Så alltså, de här gamla mm. grejerna i, i Svarta draken i Japan, Triader och så vidare. Så här. Mm. Mm. Det är stora strukturer, eller har varit i alla fall. Det är väl, inte, oh, kanske, ja. är väl kanske inte det längre så mycket. Men det var, ja, det var mer förr i alla fall. Mm, så, så är det helt säkert. Men det, det är samtidigt säkert så att det inte det är inte borta och så nu kommer vi in på att Socialstyrelsen är orolig här alltså. Ah, ja. Det är en schimpans som... Ja, han har... Han har det, är behandlat... ingen skimpans, det var en orangutang. Ja, ah, ja. En jävla skillnad. Jag vet. Ja, jag vet <laughs> Ja, <laughs> ja. Och, och den här vilda orangutangen han, han har varit med i Djävulens Kemister och alltså, kommit på hur man ska laga det här. Och, och, ja, jag vet inte. Men det, man kan vara de Så Spydigheterna låter ju inte liksom att... Ja. Vänta på äh, så, Nej, Sara, Sara Batti hon skriver så här. Vi, vi kan ju nu konstatera att orangutanger har en högre intelligens än Socialstyrelsen. Och, och det, det, det måste jag tycka att det är illa på direkt. Alltså. Det kan man göra. Ja, ja. Och då undrar man, är det någon som är förvånad mm. egentligen? Nej, det, det tror jag inte någon är sådär våldsamt förvånad. Nej, nej, nej. Ja, och som sagt ryska tru trupper då. Ja, är nu på samma bas som ja, USA i Niger då. och kommer mm. inte därifrån. Och anledningen, där till, anledningen är att jänkarna inte kommer därifrån. Ja. ja, det där är ju sådär alltså. Det där är optik som dyker. Ja, ja jag vet inte. Som sagt, det, det är speciellt och eh, ja, ja. Ja, västerländska legoknektar som har befunnit sig i Ukraina medger nu att deras stridsförmåga har atroferat då alltså tillbakabildats mm. Och ja Ja vad ska man säga Ja Ja det var väl ja, tråkigt. Frågan är så, det kan man ju säga. <laughs> om den egentligen har gjort det? Det kanske aldrig har varit bevänt med så mycket mer? Visst. Absolut. Jag menar hur det vände och vrider på det så djupa staten det har aldrig varit intresserad av kvalificerat motstånd arrangerat sina ja. händelser. Ja Faktiskt Och sen kommer en sån här träningsgrej. Det handlar om bålen då och, och då har vi gått varvet runt på hela kroppen faktiskt. Hur man ska göra och inte göra. Och, och det här med ryggsidorna och... och, och alltså det sitter ju som ett bälte runt hela kroppen alltså. Men, Folk har ju liksom inte riktigt förstått det där, så de tränar... De främre magmusklerna då, de gör ju inte egentligen så mycket för stabilisera åt sidorna. Och, och sen så, så... alltså själva vridningen på, om man säger så, så på, på bålen då sådär. Det, det har inte de så mycket med att göra, som det här med sidorna. Det handlar om att kunna spänna och det som händer om man tappar det där, då, då blir det jättekonstigt allting. Då börjar ju hela liksom tarmpaketet och grejer att röra så då kommer ju de här, Bilringarna är ju egentligen ingenting, det är inte så mycket mera fett egentligen, utan det kommer först senare. Det kommer först så att den här i de här musklerna då runt om här då, de, blir alltså då eller de aktiveras inte tillräckligt mycket, så de slutar tappa funktion efterhand så där och, och Sen börjar muskelvävnaden dö i de här också. Och då det är ett, jag kan meddela till helvete och få bort det där sen. Alltså, det, och, och det är sånt som kan om man inte vet vad man håller på med. Så det, då, det, det kan man mycket väl dö av. Alltså. De här gifterna som kommer då, alltså, loss. Mm. Den här döda muskelvävnaden ska brytas ner och, och göra om. Det handlar ju liksom om att vi ska kunna hålla aktiviteten i musklerna. Så alltså bara genom att hålla igång musklerna så kan man bevara musklernas funktion. För när musklerna börjar eller sluta fungera, eller sluta fungera då sitter vi lite där på, på nattgammal is alltså. Då är det bara att räkna ner alltså. Det är ju inte svårt att förstå att ju sämre musklerna fungerar desto mer orörlig blir man och till slut är man så orörlig som man det är mest ja. håller av allt man död. Ja, det är ju lite så. kan man se, eller exakt så. Och, och jag har faktiskt riktigt roligt med det där, för de här olika... De här klippen får jag i flödet. Och, och de återspeglar alltid mitt senaste träningspass. Tänker jag så. Och ja, ja. och det är lite konstigt då sådär. <laughs> ja. Det är ju lite udda faktiskt. Har, ja. Jag kan ju varken säga bu eller be utan det får man ju tro på vad du säger. Bara ja, ja sällskap, jag har sällskap som jag tränar med också ja det, ja, det vet ju mm. <laughs> Och tycker det är väldigt, väldigt ja, märkligt alltså. Udda, märkligt, konstigt. Mm, men så <laughs> mm. Alltså. Mm. Ja, ja, det här med isometriska anspänningar och dynamiska anspänningar är lite olika. så att säga Men, men jag tror att vi kommer att få en, eller får se en väldigt stor förskjutning i det här. Då måste man liksom ha förståelse. Jag säger så här, jag önskar ingen på hela jorden den resa som jag har gjort. Det, där. det är fullkomligt onödigt alltså. Mm. Även om jag har naturligtvis lärt mig och det har varit helt nödvändigt för mitt vidkommande. för och, och, det är bara pinsamt att se sig själv i spegeln på det viset. och ja, Den retrospektiva spegeln då alltså. Och konstatera att det, det är fram till att vara envis alltså. <här> det är lite av ditt mellannamn ja. Carl <här> <Ja>. Envis. <här> ja. envis liksom. Envisikal. Ja, men så va. En, en en, en ja. ett. Ja, och turkiska eh, utrikesministern där, Hakan Fidan, vad heter han? Så? Fidan, ja, heter han. Det, Fidan heter han. Fidan tror jag han heter, men det, det skit samma ja. i alla fall. Eh, han, eh, ja, han annonserar helt enkelt att tänkte inte tänkte leverera några S-400 till, till eh, ja... Det var inte det ja Det var ju svårt att förstå alltså. Ja väldigt väldigt. Ja. Ja jag vet inte ens ska man ska säga. Det är ju så jävla dumt. Det är så jävla hjärndött att USA ens vet hur är. Ja. Och sen. Och så kommer vi till det här. Vi var ju... Eller jag har varit inne på det någon gång här i veckan. Veckan då så det här med Ja det här med antisemitismen och vad är det för någonting? Och nu, vad ska man säga? Det, här, ja, det är i alla fall dags för klarläggandet av de här betydelserna och innebörden. Vad, vad kan egentligen någonting vara då? Och antisemitism då sägs då i Gateway Pandit som har tagit del av det här amerikanska förslaget och som har gått igenom då i kongressen tror jag det är. Men det ska väl inte liksom, ja. Uh, ja, antisemitism är alltså en viss uppfattning om judar som kan uttryckas som hat mot judar. Retoriska och fysiska manifestationer av antisemitism är riktade mot judiska eller icke-judiska individer och eller deras egendom mot judiska samfundsinstitutioner och religiösa anläggningar. Man vet ju inte vad man ska säga, vilken jävla rappakalja alltså. Då börjar, vi, då börjar vi så här, uppfattning om judar. Hur fan ska man veta om det är en eller inte? Liksom? Det är det första. Det första man måste börja med, det. vad är det som gör en människa till en jude? Ja. Det, det måste vi börja med ja. i så ja. fall. Så kan man säga. Mm. Mm. Och, och, Om det ska eh, vara ett argument. Ja. Om en människa står och säger så här, jag är jude, jag är jude och så säger man du är en jävla idiot. Mm. Då, ja. Och man hade tänkt att säga att eh, han var en jävla idiot ändå. Ja. Mm. Då blev man antisemit för man, han sa att han var jude. Mm. Eller ska man säga, jag tycker du ska, är en eller, idiotisk människa. Så fort man blir utsatt för någonting an angreppsmässigt så att säga så kan man skrika stopp, stopp, jag är jude, jag är jude, det blir antisemitism. Mm. Ja. Du får inte säga illa om mig. Nej. Du får inte hata på mig. Nej. För jag är det si och så. Ja. Jävla idiot. Samtida exempel på antisemitism i det offentliga livet, media, skolor, arbetsplatser och i den religiösa sfären kan då med hänsyn till det övergripande sammanhanget innefatta men inte begränsade, eller inte begränsade till att uppmana, hjälpa till eller rättfärdiga dödande eller skadan av judar i namnet av en radikal ideologi eller en extremistisk syn på religion. Liksom. Ja, att göra falska, avhumaniserande, demoniserande eller stereotypa påståenden om judar som sådana eller judarnas makt som kollektiva. Så som särskilt men inte uteslutande myten om en judisk konspiration i världen eller om judar som kontrollerar media, ekonomi, eh, regering eller andra samhällsinstitutioner. Det kan man ju Heta lite grann i alla fall så där att eh, det, det är väl knappast så att det är religionen judendom som har konspirerat för att skapa egennyttan. Jag tror att egennyttan fanns innan judendomen om jag ska vara ärlig alltså. Och däremot så, så tror jag kan jag tänka mig mm. att de som vill dölja den här egennyttan kanske kan tänka sig lite grann så här, men ja, vi tar och skuldbelägger dem då istället. Mm. Ja. ja. Och det här om judar kontrollerar medier. Jag vet inte om det är ett krav att man ska vara jude då för att kontrollera medier. Kan man inte kontrollera medier utan att kalla sig för jude? Ja, ekonomi, regering eller andra samhällsinstitutioner. Jag vet inte. Vad kommer, kommer människan före eller kommer människan efter judendomen? Ja, det var ju det. Ja. Det var ju just det. Ja, det är ju det. Alltså. Jag ser ju som Peter Eriksson skriver det här. Kommentar. Jag vet att jag inte ska gå igång på såna här på sån här... Gomna eller vad han skriver. Men, men. T-I-H-R. definierar jude först sedan semit. Därefter snackar vi definition på antisemitism. Då är jag med. Innan dess kan jag inte bry mig mindre. Extremistisk är en form av grad. Då vore det på sin plats med ett förtydligande om de olika graderna av extrem. Men det är säkert lika svårt att definiera mm. som full och storskaligt. Ja. Sen var det det där med ras. Krysta fram en definition av det också. Definiera folk också. När den ändå får den. Vänligen Peter mm. liksom. Ja. Och, och, och. Ja. Mm. Det är kul att ha skrivit Sonja, sån jävla mm. rappakalja och som möta en kille som Peter men som ställer de här frågorna. Ja, jag vet vis. inte. Man får inte anklaga judarna som ett folk. Nej, det tycker man ska fan för de är inget folk. Nej. Folk är människor och människor är individer. Är det här ja. eller? Vem, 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 fa vem fan är det som är så dum Så han anklagar judarna för att vara ett folk? Jag tror Slomo Sand skrev en bok, The Invention of the Jewish People. Jag vet, att han och du vet det. Jag blev, det blev ett jävla liv på Expo de här alltså, när jag började tjata om det här för tio år sedan ja, jag, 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 tio, mm. tio år plus Liksom Mm. Då blev det ett jävla väsen. Det var liksom inte aktuellt alltså. Men nu är vi där ändå. Jag sa, men skit i det, så jag sa jag. Då kör vi det här då, då. Och nu har vi kört det där, mm. har vi kört det där i tio år. Mm. Och nu är vi här. Hur fan blev det nu då? Mm. Nu står hela världen och garvar åt er som kallar er för, som inte är religiösa alltså. Ni är utgarvade. Och, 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 och låt stanna vid det. Ja, det hade varit klädsamt om det mm. lät... Visst, låt det stanna. Sneseglande idioter, det finns det fortfarande kvar alltså? Ja. Och det är ingen ja. idé och, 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 så att säga, vattna dem eller kultivera dem. Ja, kultivera dem ska vi fan göra, men alltså... Kultivera dem ska vi göra, men... Vi, det ska, vi ska, ska inte vara någon, till var någon tillväxt på deras dumhet liksom. Mm. Det är upplysning som gäller där alltså. Ja. Och, ja, att förneka faktum, omfattning och mekanismer, till exempel gaskammare eller avsiktligt folkmord på det judiska folket. Ja, men ja, ja, vem vet vad det är för någonting i händerna på det nationalsocialistiska Tyskland och dess anhängare och medbrottslingar under andra världskriget. Det här kommer alltså samtidigt som Joe Rogan lägger upp Hitlers ja. tal översatta med AI. Mm. till engelska. Jag menar, fatta nu någon gång att det här kommer bli mycket, mycket mer besvärligt. Släpp det bara liksom. Mm. Alla är människor som är individer och det finns bara så. människor och deras beteende, det finns inget annat. Mm. Det, går att fin det är jävligt svårt att argumentera Det behöver inte vara något... Och, och samtidigt ska jag säga så här, alla är i sin fulla rätt att ha sin religiösa övertygelse. Punkt, så är det. Men gör inte det här till någonting annat än en religion, alltså. För det kommer ta en ände med förskräckelse. De här religiösa som hamnar i lägrena, Ja, det var för att de inte ville ha en staten i Israel. Hitler startade alltså ett litet projekt som hette Havara Agreement. Det gick ut på att transportera bort alla ja så att säga, de, de skulle ner till Israel för det måste se ut som det skulle bli en judisk stat. Och, och sen så var det ju så att ariseringsprocessen började samtidigt som Det här havara agreement och det gällde just nog alla bemedlades pengar. Ja. Eller tillgångar. Det är och, en vanlig jävla sniken materiell ja. egennytta i botten. Alltså. Det var inte religionen i botten som gjorde att Hitler ville det här alltså? Han var inte ett skit religiös så vet jag förstått saken. Nej, det var inte. Det vet ju du. Men nej, det verkar inte så. Nej, och dessutom gjorde han ju, ja han Emil Maurice va? Han liv, mm. livvaktchauffören där som skri, mm. var med och skrev Mein kamp där. Mm. Ja. Han blev hedersarier. Han kallade sig för jude också. Jo, det, det är ingen som tycker det här är liksom börjar bli lite, lite löjeväckande? då, det finns några stycken. Alltså, all, respekt för dem. Inte på expo. all respekt för dem som har sin religion, alltså. det, det har de alla, alla sin fulla rätt till. Det alltså. finns ingenting att diskutera om, det tror jag sagt rätt många gånger nu. Alltså. Men de här som inte är religiösa, men ändå anfäktar att det finns någon form av, ja, entitet eller vad ska ska kalla det för, som på något mystiskt vis hänger ihop utan att för den klara ut på vilka grunder det, där ja, det är just det. Och varför skulle det vara det? En... Det är precis som med samerna. Mm. Vad är det där för dumheter? Minoritetslagstiftning. Only Sweden. Minoritetslagstiftning är, till, det är, för, det är, det är ja. till för att förtrycka majoriteten. Inget annat. Ja. Det förbjuder att anklaga judarna som ett folk eller eller som en stat för att uppfunnit och överdrivit förintelsen. Jag vet inte om den här jag hade varsel, men vad heter är syftet med de grejerna är. Det är vad vi får aldrig glömma. Ja, ja, men vad det... alltså, fan, som jag förstår det, så vad det gäller just förintelsen... och allt Det här så det är väl i 17 länder här i världen det är fan per lag förbjudet att ens diskutera det. Så mm. Antingen så håller du med det som är officiellt, eller så åker du i fängelse. Men är det är det så, oh, Jag vet inte vad man ska mm. säga. Den som inte begriper hur jävla fel det är och att det är varningsflaggor och klockor ja, och, ja. och ah, hans mormor. En sån människa är ohjälplig. Ja. Jag vet inte hur mycket man... Man får Att anklaga judiska medborgare för att vara mer lojala mot Israel. Judiska medborgare? Mm. Israeliska medborgare, men ja, judiska medborgare? Ja, ja, jag ja, ja, nej. Ja. ja. Nej, men alltså jag vet inte. Men nu, det var ju så klart då så att Matt Getz då kritiserade det här lagförslaget och menade att det struntar i konstitutioner och den gemensamma uppfattningen av ord. Ja, just det här med gemensamma uppfattningen av ord, ja, det är det som är. Du har varit inne på det någon Ja. Jag har också nämnt det. Ja, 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 ja. ja, ikväll kommer jag att rösta mot det löjliga hatpropagandalagen här då, som kallas antisemitism awareness act alltså. Tre alltså. Ja. Det, det verkar nästan som den är gjord för att exponera någonting. Som ja, ska bort, bort, bort. antisemitism är fel. Ja det vet ju inte jag om det är ens för jag vet inte vad fan det är för någonting alltså. Det oh, är oh. Ja men det går ju inte att hata. är. Nej men det går ju inte att hata. Du kan bara hata människor som individer. Ja jag tycker väl så va. Eller och jag kan ju så hata döda ting också speciellt när de jävlas med mig. Men ja. mm. jag vet inte ens. Jag menar hat är också ett sånt där ord som är Oerhört missbrukad. Det är ett jävligt starkt ord, ja. men det används idag som, fan det, det är inte ens i ja. ledande vatten. Ja. Antisemitism är fel, men den, har, den här lagstiftningen är skriven utan hänsyn till konstitutionens sunt förnuft eller ens den gemensamma förståelsen av ordens betydelse, skrev att Ja, vad ska jag säga? Välkommen för... in på banan i ver till verkligheten nu allihopa. Mm. Tro inte att det här inte kommer upp nu. Tro inte att Expo inte är rädda om jobben, sina egna alltså, inga andra. Nä, äh, ja. äh. Och jag menar, Visst är det lite lustigt att det här kommer i USA alldeles efter Gubbängsattacken? Tänk dig. Ja, men det stod väl där tidigare där med NMR, var de tar stor hänsyn till vad vi håller på med i andra länder med extremismen. Så det kan hänga ihop. Kan göra det, man vet ja, jag. Ja. ja. Ja, det är konstigt alltså. Mm. Ja. Det här med påståenden om att judar dödar Jesus. Det var, ja. Vad ska vi säga alltså. Ja. Det var nog eh, filosofisk materialism för en hel del människor över för mm. 2000 år sedan. Tror jag, man mm. Mm. Och ett eh, ja, klipp från New York Times där från, eh, vad var det, 41 va? 41, ja, Harry Truman där. Som kom efter Roosevelt när han dog då. Han tyckte man skulle hålla på den, eller ja, stödja den sida som förlorade helt enkelt. Ja den svaga Innan ja. Så de kunde ta livet av varandra så mycket som möjligt. Mm. Tänka sig. Har vi sig. hört den taktiken förut <laughs> någonstans? Någon. Ja. Kanske det kanske. Ja. Den här rektorn som ville sparka idrottsläraren men kommunen sa nej. Vad kan det bero på då tror du? Det beror på att rektorn hade fel och idrottsläraren var oskyldig. Ja, eller på att kanske att idrottslärarna håller hakar på kommunen, det vet man ju inte. Det skulle ju kunna vara det mm. hållet också, ja. Man vet ju faktiskt. Ja. Det är väl någon utav de två kan man väl säga då. Det kan man säga, det kan man säga. Mm. Ja. <laughs> det ges inte så många alternativ. Nej, nej, det mm. gör ju inte det alltså. Ja. Mm. Och så. ja ny bok Rysk underrättelsetjänst spionerade på Swedbank anställda premiär idag på den boken och det, det kan vi väl räkna med att det kommer bli ett visst pådrag kring det här då. Det får vi nog tro. Ja. ja. Just. Och går den där att köpa digitalt då så kommer den hamna i ett AI innan midnatt idag, det vågar jag garantera. Men vet, den kanske till och med det finns i dom. <laughs> Men det är lite jag ser, det, det, det händer ju borta i USA också underrättelsetjänsterna. de kommer ju upp i ropet där också samtidigt nu med den här antisemitismen och allting. Mm. Mm. Faktiskt, då har ju han och Keith där och CIA mm. Mm. Och, och Donald Trump eh, kommenterar det. Mm. Och, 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 Keith, och Keith frågar, jag har upp på, på ett svar. Men mm. ja, vi kommer tillbaka till det här med, med, med och Kiftra idag. Det är jag, kö jag körde inte den senaste. Nej, det tror jag inte. Nej, jag tror inte. nej, nej men vi kommer till det så. Alltså. Och... Jag, eh... jag, med. Jo, jag har med mig det där, det är i samband med han Miller där också. Det är massa sådana grejer. Just det, ja, det kommer sen. Alltså. Ja. Och, ja. Och det verkar ju alltså så, och i den delen då så verkar det alltså som att CIA-ledningen då, framförallt om Mike Pompeo och tortyrtanten där har, mm. äh, ja... Haspel, mm. Haspel, ja. Gina Haspel. Mm. Husple ja. var inne på först, men jag visste att det Nej, var P. Haspel. <laughs> Haspel <laughs> ja. Man kan säga att äh, det är nästan lite grann som att... Äh, mm. Men de har ju som sagt de har ju undanhållit information från Donald Trump. Ja. Verkar det så. Ja. Ja, och Pompeo glömde bort att han sa att, ja, eller skulle säga kanske, jag vet inte i alla fall att Sverige, eller Ericsson förlåt, ja, var ett nationellt säkerhetsintresse för USA. Det, ja, men man får faktiskt räkna ut det där. De här skådisarna, ja, de är mm. där och, med och det behövs lock på alltså. Är så. CIA är ju ingen liten firma, den är större än vad någon vet. Ja, exakt så. Mm. Det är nog ingen som vet riktigt hur stor den är. Nej. Det är nog ingen som har en klar överblicksbild. Över Nej, den. den är garanterat. Kanske jag... den, den, är... Till den. den är helt säkert större än vad någon känner till. Mm. Mm. Så det. Ja, det kan inte vara på något annat vis. Och Det finns personer i ledningen för en så viktig institution som Swedbank alltså som haft en moralisk kompass som på så många olika sätt går att ifrågasätta säger Axel Gård då då. Och ja, De har ju pe tvättat pengar och det är den här historien med Brigitte Bonnesen och hennes advokat Samuelsson där. De har skrivit om justitiemorden, om gamle fina hajby och rättsröta affärerna ja. och om Ivar Kryger och, ja. och inblandade i dagens Lundin och lite andra ställen mm. liksom. Bara en tillfällighet alltihopa. Ja, ja självklart. Givetvis. Ja. Vi har inte så många advokater helt enkelt i det här landet. Mm. Så det är därför. Och, och jag tror inte för övrigt om de rena delarna av den amerikanska underrättelsetjänsten är så där särskilt ledsen över att ha tagit hjälp av Ryssland i ryska underrättelsetjänsten i de här sammanhangen. Det mm. tror inte jag heller. Nej, ja, det tror inte jag. Och det Faktiskt. ska inte vi heller vara. Nej, nej. nej. Vi har ju ändå grejer, vad ska vi med de här ja. till? Ja, just nu ska vi ha dem till just det. Mm. Faktiskt och miljarders miljarder har passerat genom banken då och såväl bankens egna undersökningar som finansinspektionens har slagit fast att banken hade stora problem med arbetet mot penningtvätt. Ja, det kan man ju säga. De bedrev ju inget sådant arbete, de bedrev ju bara penningtvätt. Det, kan man ju säga. det var väl inga problem, det var ju hur som helst. Hur kan du ha problem med någonting du inte ja, ens försöker löpa på? Det är ju svårt. Men, men förutom det kan bankens och enskilda individers nedsteg just utgöra ett hot mot Sveriges säkerhet? Den frågan ställde sig Uppdrag Granskning, eh, Gård Hummelsjö, där efter ett möte med en tipsare från en västerländsk underrättelseorganisation. Vad är det för jävla eller underrättelseorganisationer som springer runt och tipsar journalister liksom? Tipset handlade om att det fanns en mapp märkt med Swedbank hos den ryska underrättelsetjänsten FSB, deras avdelning för ekonomiskt kontraspionage, direkt direktorat K alltså. Och ja, det var väl lustigt att det inte hette direktorat Q i alla fall. Men ändå. Ja, det är lite tidigt för det. Ja, visst. Hela mitt arbetsrum är fullt med Putin-böcker. Läser man en så behöver man läsa en till. Det är ett problem för mig att gräva ner sig i, research blir som ett knark säger Lars Berg som, om arbetar med boken. Och det är väl lite grann, det kan väl vi skriva under på lite grann. Vi har ju läst någon meter. Det ena ger det andra liksom. Ja, man kommer liksom aldrig, ja det finns alltid något nytt. Liksom. Nej, man kommer aldrig fram. Men... Ja, ja, man... ja. Och den här honungsfällan då. Ge sig ut idag, det är Bonnier som ger ut den. Och idag har ju Bonnier släppt på det här med DN. Nu kan man logga in eller så att dela direkt på Facebook igen, både från Expressen och från Dagens Nyheter. Det är nytt för idag också och, och därför så blir, i flödena lite annorlunda också, även på Facebook. Jag tror att det kan ha ett samband med det där också. Ja. och eh, det är djupdykning i Ryssland och allt som kopplar Kreml oligarker, penningtvätt och nordiska banker samman och vad som gör det så farligt. Och det här är ju i ganska så små steg kan man säga. Och, och jag fick ett mess av någon igår då, då som upplevde att om jag visste att det var en här, en rysk oligark som ägde en stor brittisk tidning. Och, och jag vet, det orkar inte ens diskutera det, men de stora brittiska tidningarna, måste väl ändå de brittiska underrättelsetjänsterna känna till värdet av. jag tror. Det känns inte som liksom att han Rupert Murdoch saknade ingångar i den ändan det känns inte som att han Maxwell gjorde det heller. Nej. Det känns som att det liksom är, alltså när man inte ens fattar de här mest basala grejerna då blir ju liksom hela analysen... Då blir det ju skevt. Ja. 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 Men ju längre analysen sträcker sig desto skevare blir den. naturligtvis ja. om du har rätt. Och Det kommer lite där. Det var egentligen när kriget bröt ut under vårt arbete med boken som vi förstod att det är ju den riktningen den här berättelsen har gått till att tiden. Nu fattar vi vad pengarna används till, säger journalisten Lars Berge, en av de två författarna. Jaha, de betalar legoknektar så. Alltså. Har de kommit på det? Ja, man var... Ja det kan man ju faktiskt säga. Ja, ja och det har stått bilar registrerade på den ja, ryska ambassaden utanför hans hem. Tänk vilka klåpar alltså. Och ta ambassad-skyltade bil, rysk skyltade ställa utanför hans hem. Vilka, vilka ofiffiga spioner. Ja eller så ville de att han, att han skulle se dem så han, så, så han blev rädd. Oh, De kanske hade lösmustasch också, jag vet inte. De <laughs> hade säkert lusnäsa också. Jag har inte Det var en säga. I boken kommer det också Sånt här som underrättelsekällan om vintern 2020 att slås fast av författarna. Eh, Swedbank var utsatt för eh, spionage och FSB hade lyckats samla komprometterande uppgifter som har inneburit att eh, en säkerhetsrisk då låg, förelåg då enligt boken. Ett exempel som lyft en tidigare hög chef på huvudkontoret i Stockholm som under en tjänsteresa till Ryssland tidigt 2000-tal ska ha träffat och inlett en relation med en prostituerad kvinna. En kvinna som långt senare ska pekas ut som FSB-informatör i läckta dokument som författarna hänvisar till. Och det kan man väl säga, så här, det är ju självklart, de människorna som hamnar där är ju som predestinerade för att gå i sådana fällor, om man säger som så. Alltså, då blir man befordrad till sådant. Alltså. Ja. Man, man behöver liksom inte... Ja, en, en bra grej när man har natt, nattklubb I, i Stockholm, det är en sån grej som man upptäcker ganska snart att det är lite för... Lite, ja, alltså, man må ju ha viss förskevad självbild och tro mycket om sig själv redan på den tiden alltså. Men ja, alltså, med tillströmningen och anbudsgivandet, alltså. Det var... Ja. Man, man känner någonstans, näe. Ja. Och alla, de har säkert en brorsa eller en kusin. Alltså som... mm. Det är inte möjligt kanske. Mm. Allra minst en kompis. Ja, ja, ja men så där, alltså. Men jag, jag vet inte, ska det, här vara, ska, ska det här visa på något sätt att det var Rysslands fel att Swedbank höll på att pengar? Ja, det kan man väl säga. Då, då höjs ju på något vis aversionen mot Ryssland då i det svenska allmänna medvetandet, medvetna medvetandet och så då. Och, och sen så kommer det ju då sedermera komma fram då att, men, men om det är så här som de säger nu i den här boken, då, då blir ju så att säga situationen då för ja, IRS och Security Exchange Committee, då, och det blir ju lite annorlunda då. Det är mycket mer skit som har hänt som inte de har tagit reda på. De hittar nämligen inte allting första gången när den här anmälan gjordes av Bill Browder och de fick påminna Finansinspektionen om att det faktiskt pågick det här. Mm. Mm. Lite som med Ericsson, så de hittar inte allt med en gång. De... Nej, inte de... så. Alltså, det, det, är precis, alltså, det måste användas lite grann där och ytterligare syften. Då behöver man inte liksom avtäcka allting på en gång. Alltså, det måste tas i steg ändå. Det hade ju liksom inte gått att döma av alltihop på en gång och så satt vi där och då skulle inte folk fatta någonting. Utan det här måste ju tas i delar som vanligt alltså. Och, och det här, eh, den här boken kommer som av en händelse just nu alltså. Och eh, ja, man, man undrar ju lite sådär om underrättelsetjänstmänniskorna som springer där och, och babblar med de här. Det är jättekonstigt alltså. Ja. Eh, Ja, ja. Det är inte det, är inte, det är tjänstebrott? De springer runt och skvallrar och har så sådär när man jobbar. Jo, och just det. Alltså. De springer runt och talar nej. hur de vill. Nej, men exakt så. Ja, och då så säger det allt om det här alltså. För de har säkert mm. gått där alltså. Mm. Det, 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 det är ju så liksom. Det, var, ja, det kommer någonting mer alltså i det här. Det gör det. Mm. det. Det ser man på det som Conny tar upp nu. Det kommer någonting mer helt enkelt. Och, och, och det behöver inte nödvändigtvis leda utvecklingen i samma utvecklingsriktning. Så det är det jag säger då. Och, och det är själva poängen det här, för vi ska ju ha i, in våran avtalade assistans här då. då. Mm. Det ska vi. Ja, faktiskt. faktiskt. Ja. Och eh, förutom avslöjan av spioneri mot Swedbank i boken också ett djupdykning i Ryssland och kopplingarna mellan nordiska banker och bomberna som faller i Ukraina. Ja, ja, men det kan man ju säga och samtidigt pågår hårdhetsprocessen mot Bonne ändå. då. Mm. Och ja, hon gjorde massor av fel och är ansvarig för det hon gjorde, men hon var inte den högsta ansvariga för att banken försatt i den här situationen. Och, och det tycker jag vi har försökt be beskriva i boken, säger Axel Gård Hummelsjö och det kan nog vara en poäng. Och, och för, till hans försvar ska vi nog säga så här att eh, att inte Brigitte Bonnesen har samarbetat med SCC och IRS hela tiden, det förefaller som fullkomligt självklart att hon har gjort det alltså. Mm. Mm, det och om man kan säga så här, och, och, om de skulle vara så imbecilla de som bedriver det här folk, folkbildningsprojektet att de inte kom på att de skulle ta den vägen. För det tror jag jag sa redan, ja, okej, okay, 2010 kanske. Ska man slå på det här då ska man slå på det mot bankerna i Baltikum. Mm. Det var bland och det, det första man ja, hörde. Och den. Ja. ja, det här är som det är nu och, och det utvecklas som det ska naturligtvis. Och ja, vad ska vi säga? Det, det är den här är, fredagen när den här kommer då. Det kommer, ja, blir vd Birgitte som fick lämna sitt uppdrag här. Ja och åtalas för grovt svindleri och obehörigt röjande av insiderinformation kopplat till avslöjandet. Uh. Och nu prövas det alltså i hovrätten. Mm. Ja. Och banken utreds fortfarande av flera amerikanska myndigheter, vilket riskerar att generera ytterligare konsekvenser. Avslut avslutningen på artikeln alltså. <laughs> Vad bra, då behöver man ju inte vad i tvivel om det. Nej men alltså jag vet inte. Ja, det kom igen nu alltså. Och den andra lilla banken som var inblandad, det säger de ju ingenting om. SEB -E alltså. Nä. Systematisk ekonomisk ja. brottslighet. Ja, men här är det part i alla fall. Och det här med Israel och det här med antisemitism allting, det får naturligtvis sin fina kulmen här i Sverige då. Polisen har nämligen beviljat tillstånd till en koranbränning i centrala Malmö. Oh. Ja, det, aha, ytter, en i ja, centrala Malmö och en i Rosengård på söndag. Ja, just, det på söndag. M, m, precis. Och det är när då börjar då den här Eurovisionveckan då mm. <här> där Israel, Israel ska vara med och man väntar. Ja. Och, och... ja, vad kan gå fel helt enkelt? Finns det något som kan gå det? Ja. För den och, och, djupa och Om vi tänker på vad sa de här skolledarna eller rektorerna för de här universiteten i USA? Vilka var det som höll på och ställde till det här? Det var inte så många studenter och lärare. Det var mer människor utanför. Som verkade på något vis ha någon form av vana och erfarenhet vid den här ja, typen de är, av tillställningar. Verkade, verkade organiserade. Ja men sådär ja. ja. Finns det möjligtvis en misstanke om att det skulle kunna ha hänt här i Sverige? Ta vallarna till exempel. Ja. Och så vidare. Vi, vi kan ta lite Antifa-verksamheter överhuvudtaget. Ja. Finns det kanske sånt här? Det kanske? Det. Ja, jag vet ju inte. Nej, inte jag heller. Äh, jag nej. håller rört med de kretsarna det är svårt för mig att säga. Ja. Ja. Och Jan Manel där och hans vård är också något som kommer upp på tapeterna. Alltså. Ja. Dysfunktionell oh. vårdmiljö på sist ungdomshem, då, det statliga där. Och, och jag vet inte vad fan jag ska säga längre. Här. Hur var det med det där, kommer du ihåg den där gubben? Han, ja, ut i, var han i Bromma va, tror jag? Någonstans? Ja, det var Dagens Nyheter, en serie. Ja. Och, och det var jag övergrepp så in i helvete på de där killarna. Och det här finansierades av marinen också, jag tror Gårdö stiftelsen var med också med IP där, Ivar Persson. Mm. Ja. ja, det behöver jag lä läsa in mig på. Så ja. Däremot jag tatuerade faktiskt en snubbe förra veckan den första gången som hade jobbat på sist Ja. Det gör han inte längre, han man inte gått in på det. Så det var förresten han som uh, fastnade för dig för när han såg dig uh, sitta och prata om Ivar Kreuger. Ja, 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 ja. En utav dem två. <laughs> ja, jag visste att de fanns. Jag visste att de fanns. Ja, fan, Jag har träffat en utav dem. Han hörde nämna när Ivar Kryger gick upp och sköt så så sig själv med fel hand på hotellrummet. Det klickade det mm. till på honom och sa bara Nej. <laughs> <laughs> så jag blev han inte. Nej rolig, faktiskt. Kille, alltså. ja. Ukraina har tagit fram en ai talsperson mm. i alla fall nu här. Och, och, ja. Ja. En mm. AI-president kanske är på GL, kanske redan finns. Jag vet inte. Nej, det är inte lätt att veta. Nej, faktiskt. Men en, en sak är ju säker med ÅE på sådana positioner så lär det ju inte bli, ja vad ska vi säga, en känslomässigt korrumperat i alla fall. Nej. Precis. Det inte blir så känslostyrt helt. Nej, precis alltså. Uh -huh. ja. Och staten fegar ur om makten över fjällen. Det handlar naturligtvis om samerna som vanligt och det handlar om antisame Autismen då, då naturligtvis och att eh, det här med att ja, alla ska behandlas lika inför lagen då. Det, det är ju... ja. Och, och till, till råga på allt jävla igenlände så heter ju då Svenska Turistföreningens grundare, han heter ju Svenonius och det är ju hon kärringen på Karolinska där också, hennes gubbar. ja mm. Och, och nu ligger de två korruptionsligan ihop då? Ja, jag vet inte. Kanske dags att lägga ner Sametinget också då? Kanske det, kanske. Då. Kanske det, kanske ja. Jag vet inte. Ja. Men det är som jag sa innan minoritetslagare till alltså för att begränsa majoriteten. Mm. Ryssland använder stridsgas förstår du Conny? Ja, det är klart de gör. De har inte gjort mycket annat faktiskt. Nej faktiskt det är nej. helt otroligt. Och, och, alltså. och väst och producerar inte, och har det aldrig gjort heller. Nej, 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 nej så inte. Men det är ju bra, nu vet vi ju i alla fall att de har använt även där ja. att det Inte bara i Syrien och sånt. Och så kommer en till då, rapport. Våg av antisemitism väntar Sverige. Och, och Sverige... Ja det kan man nog fan säga. Ja det kan man nog fan säga. Mm. Ja... Jag är, inte, jag är inte så säker på att de religiösa tycker det gör så mycket. Jag är ganska säker på att de har väntat länge på det här. Nästan lika oh, oh, länge som oh, de har väntat på Jesus eller oh, Messias ska jag väl säga. Men så kan man säga va? Oh. Ja. Och, och ja, Den pågående konflikten mellan Israel och Hamas som är startat av Israels underrättelsetjänst ska vi då lägga till för sakens skull. Eh, trigga antisemitismen enligt rapporten från Segerstedt, inspelning Segerstedt alltså. Och de har snodde ju, det var ju bra många avseenden alltså men det, ja, de har ju liksom kapat alla namn, allt de har ju kunnat och, ja. och så vidare. Så. Som är det. Ja, naturligtvis. De det är, har skrivit historien kan Ja, säga. denna våg kan bli ihållande och till och med vara i årtionden beroende på hur kriget i Gaza utvecklar sig, skriver Persson. Det tror jag dock inte. Men, men ändå. Liksom. Ja. Mm. Och många uttryck är enligt rapporten kontextberoende. Det är således inte antisemitiskt att skrika ”Befria Palestina”. Däremot kan uttrycket vara det om orden skrivs på en judisk elevs skåp i skolan. Och exempel på antisemitism som förekommit i Sverige sedan konflikten startade är ”Judar skuldbeläggs för eller hålls ansvariga för Israels agerande”, skriver Persson. Ja, bla, bla, bla. Jag har bara en sak att säga till han också, vi kan börja med att definiera vad fan det är som gör man ja, det. Om inte omvärlden förstår vad som är antisemitiskt ens. Mm. Och liksom, hur, ska man, liksom, hur ska de kunna avhålla sig från att begå saker de inte förstår sig på och vet existerar? Så får de inte prata alls då, för de vet ju inte om det är antisemitiskt eller inte. Det är, alltså för fan Nej, det är så ett det kan väl fan vara ett anständighetskrav att om det här är nu så jävla farligt. Men förklara då för fan vad det är som mm. utgör saklig grund mm. i ämnet. Liksom. Ja tack. Ja, tack. Och det är väl, liksom... Konstigt nog så har ju inte det hänt alltså på ja, någon gång. Nej. <laughs> Nej. Ja. Och, och ja. Det har, det har skett exempelvis i demonstration, så utanför synagogorna ja. Ja. Ja, det är konstigt alltså. Och enligt Brottsförebyggande rådet då så har även anmälda hatbrott med antisemitiska motiv ökat kraftigt i Sverige sedan den 7 oktober. Och Omkring 1150 människor, mestadels civila, dödades i terrorstämplade Hamas attack mot Israel, som sagt som har skapat Hamas. Då. Runt 200 000 gisslan i det efterföljande kriget i Gaza och knappt 35 000 människor ja jag har dödats alltså enligt Hamas styrda hälsomyndigheter. Alltså jag är, jag får ursäkta mig, men jag känner mig lite kluven inför trovärdigheten i allting det här alltså. Lite tveksam till Siala-narratinet. Ja, det, är... ja det, det måste jag det är... säga alltså. Ja. Faktiskt, det är ju liksom... Mm... Jag vet inte hur mycket mer vi kan hålla på och babbla om det. Vi har ju liksom kört det här hur mycket som helst va? och jag har inte blivit riksantisemit utan anledning kan man säga då, i, i den meningen för det är just det här som, som kommer fram nu som argument för de här galen, mot de här galenskaperna som jag har anfört hela tiden. Och, och, om ni kan titta på det där med Lotta Gröning och alltså, Kalle och Lotta i Landet falukorv. Man kan slå det bara på Google så kommer man dit i alla fall. Så, så det är till och med uppe så. så det, det har blivit mycket, mycket bättre. Det här kommer gå mycket, mycket snabbare nu. Men att det här ska behöva ta sån här tid eller har, har behövt ta sån här tid. Det, det är jag det första att, att förstå alltså. Eller ja, eller ja, rättare sagt jag är det sist att förstå det skulle man kunna säga. För jag, <laughs> så är det faktiskt bättre uttryckt. Ja. Men man ska titta på vad som... Ja, Ingen har hållit på så länge som jag har att försöka förstå det. Nej men så, så är det kan man säga. Ja. Däremot så finns det ju många som har förstått det länge och liksom pratat ut sin förståelse. De har förstått det som de har förstått det, är inte som du har förstått det. Nej, äh, mm. så kan man säga. också. Och inte som jag förstår det heller. Nej, nej. De har har... förstår du ju som att antisemitism, det, det finns helt enkelt och det mm. har berättigande. Och jag, jag har svårt att se det. Ja, precis. Och, och ja, jag vet inte det här med Donald Trumps rättegångar och grejer. Det är väl liksom lite sådär halv. Det är ju riggat allting. Och precis allting som Donald Trump utsätts för så kommer han och kommer de som arrangerar det här då, eller så det har ju han gjort i grund och botten, men så, så är tvungna att spela i det då kommer bli utsatta för det själva. Så är det. Mm. Och, och det är ju liksom ingenting att diskutera i den meningen heller. Och, och hon är Ekman där tror jag det är som eh, ja, det är nya motgångar i rättssalen för Donald Trump alltså. Och, och ja, det är fortfarande så att det är den här jävla advokaten Michael Cohen som har gängat henne då och pröjsat och hasch money och, och så vidare. Mm. Oh. Ja, något som man fortfarande förnekar eller hans advokat förnekade. Ja, och, eh, det är så Ja precis alltså. Och, och Danmark är väldigt viktigt för Sverige och man ska väl tänka på att det här med att eh, USA ska då kunna avlyssna svenska politiker om man får låna dansk telekom infrastruktur för det här. Och, ja, det är konstigt. Ja, och så hade, hade du ju ett par danska där höga som... Mm. Ja, ja, sitter ju fortfarande ja. häktad. Så, och, ja, det är så fortfarande. Ja, ja, ja. Man väntar då på något. Jag undrar vad det är för någonting. Alltså. Mm. Och, och, och hur var det där egentligen? Jag tror att om Mike Pompeo hade frågat, hade de frågat Danmark också tror jag? Han hade frågat Australien, Nya Zeeland i alla fall och Frankrike om inte de kunde hjälpa till att avlyssna Donald Trump. Och det var ju de här dokumenten som okif uh, mm. Ja, visst. Och, och så det var CIA som hade frågat det. Mm. Ja. Konstigt alltså. Märkligt. Ja. Och, och jag vet inte när, när med, med Stoltenberg och hans besök där i Kiev. <laughs> jag inte <vet>, fan alltså. <laughs> Nej, jag vet inte heller vad man... Oh. Oh. Och när han går upp i det här lilla talarstolen, talarperioden, det är ju fullt med applåder. Och... Det är så jävla, han liksom, åh, han tar sig över hjärtat. Ja, han tar, ja, ja. Det är som, man liksom, jaha, okej. Okay. Ja, ja, och han glömmer då att det är 500 000 ukrainare som har dött då, i alla fall enligt... Ja, det nämner han inte. Och det är ju flaggor och Nato-flaggor överallt. Och... och inte ser han H-korset i Nato-flaggan heller. Ja, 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 och, och Ukraina är ju liksom inte medlem då och kommer inte bli heller. Nej. Ja, men det säger han att de kommer att ja, bli. Ja, han säger ju det. Ja, ja. ja det är ju. <laughs> Ja. Jag vet inte, det är kanske efter de har blivit en del av Ryssland man kan gå med åt och... ja. ja, det är ju konstigt alltså. Och Demokraterna det. vägrar att ge hemlösa veteraner och soldater och, ja, förtur framför illegala migranter alltså. I det här ja. Uh, ja. Bonus, ja. uh, spets uh, där uh. också. Ja, det är, säkert, ja det... det är säkert en populär åtgärd tror jag. Absolut, det går hem hos allmänheten det är jag helt övertygad ja. om. De kommer att jubla. Ja. Och så är det väl tänkt också antar jag. <laughs> Och stödja Ukraina innebär att besegra Vladimir Putin i Ryssland alltså. Ja, säger man i senaten. Ja, ja det är någon senatsman eller kongressman eller vad det heter. Mm. Ja. ja. Det är delar jag, jag. Jag faller tillbaka till min, min, min gamla standardkommentar. Tror han på sig själv så är det ju bara klocka. Ja. Ja. Och gör han inte det så spelar han ju teater så är det helgen. Ja och så kommer vi till det här James O'Keefe där och, och att CIA har mörkat och undanhållit och så vidare. Mm. Ja, så. Vad ska vi med det där till alltså? Det där verkar, verkar inte vara så mycket att spara på, kanske, men jag vet inte. Några delar kanske, men det vet ju inte vi. Och så har vi då Joe Rogan som ja, publicerar Hitlers tal då översatt till engelska då med samma röst och så vidare. Mm. Samtidigt som han då säger och jag trodde alltid det handlade om att utrota judar det han pratar om, men det säger han ju inte. Nej, det gör han inte. Och så, och så nej, säger, han, han säger han att det. han är påtänd som fan då. Ja. Ja, och då, ja, men det var både schack och morfin och det var en hel del mm. annat också. Tretton olika preparat satt, satt de igång på direkt första dagen då. Och han hette Theo Morell då, hans läkare. Och han då. hade aktier i farben. Mm, Han hade ju det. Här. <laughs> ja. Ja, det kan ju bli så. Ja. Och för, för, för tydlighetens skull här nu då för säkerhets skull så om det är någon som tycker, tror att jag tycker Hitler är något bra här ifrån det jag har sagt här så nej. Hitler var en jävla marionettidiot han också, punkt slut. Ja han var i alla fall en marionett av Guds nåde. Mm. Mm. Och frågan är alltså hur mycket han begrep av det han gjorde och inte begrep alltså. Han begrep nog en hel del till slut i alla fall men var lite sen han begrep. Mm. Han begrep tillräckligt mycket för sin... Jo, skull. men man kan väl säga så här att om man då från 1933 när han gjorde, när de gjorde det här, här var agreement, alltså nazisterna med, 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 ja, jag vet inte om de var världsjudiska, bara det nu var för men, ja, o, ja, jag vet inte, men, men i alla fall. Och, och, och ja, Israel var ju liksom inte bildat ändå, om vi säger som så. Nej, Nej. Det var inte det. Men, men den skulle ner dit i alla fall och det gick Adolf Hitler med. Tyckte han var jättebra så han gick med på det. Mm. Ja. Och då började arresteringsprocessen och de var plocka åt sig alla deras grejer. Men ända, det måste, han måste varit medveten om det i alla fall. Han kan inte ha missat det menar jag. Det kan han inte ha gjort. Det är så svårt att tro. Ja. Men ändå, Även om ändå, han gick på ja. 13 preparat. Ja. Men ändå, ändå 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 så lyckades varken han eller Göring lista ut då ända fram till 1938 Alltså missade de att vargbobanken var ägd och kontrollerad av de som kallas för judar. Mm. Det är lite bra gjort, men det är klart, går man på 13 preparat, det blir Ja, Notin ja. han sa att folket var dömt, ja. Men Wallenberg umgicks han med och vår kung ringde till Torsten när kronan blev tung. Det var lite blandat det där. Det ena av första är ju slutet på hans memoarer där och, och... Det andra är någonting från Carl Gerhards kupletter där. Ja, så var det med det lilla helgonet ja. Det där är ju konstigt. Faktiskt. Och, och det kan ju vara så att Notin visste att det här med eh, ja, det fina, valutafinansiella systemet var ingen så att säga, evig framgångssaga för samhället. Det är möjligt att han förstod det. Det vet jag inte. Men han skrev ju ändå Malm-avtalet då med Brovald för... Jo då. ja mm. Och som ja. sagt var vår kung ringde till han när kronan blev tung. Ja, det var ju så. Och så kommer vi till den här Christopher Miller då. då, då. Mm. Och ja, det var han hade... konstigt det där. Men det verkar inte bättre än att ja... Om det nu är så att det här är ett folkbildningsprojekt och om det är så här att det här är en Stingoperation och om det är så här att det här är planerat. Då är det också så där att eh, då är den här liran fortfarande försvarsminister. Mm. Faktiskt. Mm. Och han, det är en annan gubbe, den här danska Vino då, han är ansvarig för presidentvalskampanjen nu 2024. Det är han som sitter och delar de här konstiga grejerna. Men han kan de kanske bara skojar om allting det här. Det är så kan det ju vara. Han kanske är en skojfrist typ den där och som bara lurar ja. runt. Ja, men lite så alltså. <laughs> ja. Mm. Faktiskt. Och, och ja. Vet ju inte alls alltså. Han delar är det ju också... en annan. Nästa ledning är också från danska Vino. Du ser ryggen och Trump, ja, och han ja. han en skog, ja. skugga på skuggpresidenten. Ja, skuggpresidenten, ja. Ja. Skuggpresiden, skuggregeringen, skugg. Ja, ja. Och Iron Eagle är alltså en amerikansk officer som har uppnått rang av överste men inte kommer att befordras i rang av general alltså. och, och då är det ganska praktiskt att göra så för då kan han inte befordras just i det. Men alltså det är en rangbeteckning, en överste bär också som liknar en örn och det kan finnas flera anledningar till det här då att man kan bli en järnörn. då. Och, och, vissa yrkesspecialiteter är, är inte strukturerade för att tillåta befordran till så att säga, allmänna då om man ska bli eh, civil försvarsminister eller så där, alltså, utan att Alltså det är nivåer i statshierarkin så där men, men om han redan är på en nivå och sen så blir alla andra stoppade då eller kan inte bli då som till exempel vid ett sådant revoltförsök. Då blir han försvarsminister där i och med den 6 januari då, 2021 och, och, och sen går det inte att göra någonting åt den saken. Så även, även om det här med, med Lloyd Austin och sådär kommer till sig, det är liksom det är ju en teater, det måste ju, liksom alla, det måste ju vara rätt många inblandade som känner till det där kan vi konstatera. Det, det här måste läget, det fan vara. Ja. Ja. Mm. Ja, det är ju liksom inte så att Mike Pompeo och, och, och Gina Haspel då har gjort de här ja, undanhållandena utan anledning. Det har man gjort för att man ska se vad som händer i organisationen. Liksom. Mm. Och, och vilka gör vad och varför? Det ska liksom klarläggas där. Hur, hur mycket är det här egentligen? klarläggas alltså, och dokumenteras. Alltså. Den här korruptionen har ju liksom den egenskapen att den talar inte om var den finns. Hey, Sällan. Och, och jävligt ovanligt i alla fall. Mm. Ja. faktiskt och, och det här är ju liksom eh, lite speciellt Då läser man på om det här med, med eh, lite grann och om då ja, Christopher Miller då, så, så kan man väl säga då att... Liksom ja, Han säger saker som är, är lite så ja, ja Han kritiserar för Ja, han, liksom, han tycker att uh, han hade inte något behov av att prata med presidenten. Han hade alla auktoritet han be någonsin behövde. Han visste precis han visste vad som måste hända. Alltså, precis. Han, visste, han visste att det här måste spelas ut. Så han har inte tagit tillbaka ett skit av så, det där. Alltså. Så kan man absolut se ja. på det. Alltså, mm. Ja. Och, och som sagt... Mm. Ja, det, det här är liksom speciellt. Ja, då? ja. Det det. Mm. Och som sagt, Donald Trump då, skugg. president, ja. Eller commander in chief. Ja. postar <här> en rolig också på sig själv. På Truth Social. Aha. En bild på Biden och där står det commander in det. ja. Och så bildar han kommer själv och där står det Commander en mm. Chief. Den. Och den postar han alltså häromdagen. Han mm. kallar sig själv Commander en Chief och jämför sig med Commander of Ja. Mm. Mm. Jag vet inte hur klart det ska behöva bli innan det blir glasklart. Mm. Ja. Och de här bankirerna där som bildade Federal Reserve där. Och, och några av de här som, uh, ja, var emot det här, de gick under med Titanic. Så nu, nu, nu kommer den här jävla båten in i det här också. En av dem som var insyltade i det här han hette Varborg då. Och det fanns ju mm. en svensk mm. falang i familjen Varborg som satt i svenska riksdagen tillsammans med familjen Wallenberg bland annat då. Och han och Arvid Lindman och så vidare. Mm. Så är det. Ja. Jag vet inte. Konstigt, Nej. alltså. Mm. Eller, ja, vi vet ju att de satt där ihop. Vi vet ju i alla fall att de här breven som kom 38 som vi var inne på med arresteringsprocessen från familjen Warburg... Mm. Ja. De de det var, de var samma Varborg Familj som var med och startade Bad, alltså. Mm men han hade tydligen sånt och, där... och hade Tysklands största bank då. Ja. Från 1933 ja. Och det var ingen som tyckte det var ett dugg problematiskt att det kom in någon sån där typ som hade uppsyn på allt och alla med hjälp av telefonerna. Mm. <laughs> Nej, det passar hon så nog kraftigt för att göra. Jaha, och Fittpolisen i farten då naturligtvis. Och, och det hade missat att Blusisen hade varit då nått lite stålar då. då. Ja, jag, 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 jag visste att, att det var, var temat på han sådär, så, men ändå alltså. Mm. Han hade verkligen gjort det också. Den här prostituerade får i alla fall tillbaka pengarna då. Och, och ja, Henrik Blusig då. 1500 Ja, ja, ja. Han menar att polisen gjorde helt rätt alltså. Och, och när, någon har, när, när det skett ett brott och någon har haft vinning av brottet så beslagtar vi pengarna, sa han till SVTs nyheter Västernorrland i måndags. Och han överlevde till åklagaren att besluta om pengarna skulle förverkas eller återlämnas. Och, och, jag fick från elakt håll höra då att är verkligen säker på att en ja, rumänsk hora som är utvisad, att det är lätt att få tag i henne för de där 1500 spännen. Nu ska inte jag mm. säga, jag ska inte föregå någonting, jag vet ju inte det. Men alltså, ja. Det låter ju som att det skulle kunna vara lite problematiskt alltså. Det gör det. Ja, men säger... men samtidigt med det sagt så finns det ju Kilenska städerskor som får komma till landet och ställa. Ja, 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 ja. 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 <laughs> Trots att de utvisade. Mm. Verkställ utvisning. Ja. Och som sagt jättelarm om Swedbank skrev Marcus Oskarsson där. Och Magdalena vill utesluta Ungern och Turkiet ur EU. Det kommer bli en succé alltså såklart. Hon är så demokratisk så det... Ja. Man måste fråga, hon vill demokratisäkra unionen, EU alltså. Ja. Jag menar hur jävla mycket demokrati finns det under valutaregimen? Kan inte hon ta och fråga sin man om det? Ja. Återkomma med ett svar. Det hade jag velat höra. Ja. Men som ni ser ja, men... nu här så vi, vi får ju ihop det här med Titanic och bankerna, vi får ihop det med Warburgs vi får ihop det med ariseringen, vi får ihop det med nazismen. Alltså, all, ja, allting kokar ihop nu alltså så här. Och, och när man kommer ner i, till, i, i på djupet i det här då kommer man kunna konstatera att de här föreläsningarna, de är nästan föredömligt, i de är i alla fall de enda i sitt slag, det är jag säker på. så i, i den meningen alltså. Det kommer ja, vara precis, ganska det. precis exakt vad som är där alltså som vi kommer se. Det är inte mycket som kommer att ändras det. Nej, nej, ingenting. ingenting nej. Möjligtvis kan det behöva läggas till något i Ja men det kan med. man väl. Inte men om man ska se som man gör ett så säga, ett komprimat med så hög verkningsgrad som möjligt så jag har svårt att se riktigt hur Ja det är AI kanske kan göra det bättre, det vet inte jag men alltså jag tror inte är, att så. vi har... Vi ligger nog rätt bra till alltså. Och sen har ju vi några sidor, har jag inte för... man kan få börja fuska med träning och så. Där kan jag säga så här, där kan jag i alla fall köra runt med, med AI en bra stund innan det där kommer jag fatta. Det... Mm. För den har inte en enda ja, för... känsla liksom. Man vet. Exakt så, ja. <laughs> hur du än vänder och vrider på så AI har ingen kropp att referera till. Smärta har den aldrig upplevt. Och det skänker en viss dimension åt livet Men... faktiskt. Inget är så skönt liksom som det. Är man är. Ja, ja. Ingen visdom utan lidande. Nej då. Ja. Men som sagt, jag har betalat dyrt för min. Ja, ja. Då. Jag så, så fortfarande. Det... Ja. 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 Och jag betalar på mitt sätt. Jag gick motsatta vägen kan man ja. säga. Ja. Man kan väl säga att ytterligheterna är sällan <laughs> bra. Oavsett dämparen. Ja, ja. Ja, ja. ja. Men jag ska, jag ska definitivt ta tag i den där övningen du upp igår faktiskt. Mm. Ryggen. För det, Tryck, det jag, Trycka ner ryggen i alltså. Och, för det är inget snack om så. Jag har, jag med 30 års tatuering. Jag har suttit en hel del av de senaste 30 åren kan man säga. Och det... Jag har inte alltid suttit ergonomiskt rätt <laughs> Nej, Nej. Det talas om hur har stått många timmar som en jävla fältkliv över folk på en britts ja. Det, det. Fy ja. ja, fantastiskt. Måste jag ja. säga. Det är helg. <här> det är helg. Med är och två L och J. Så mm. är det. <här> ja. Solen står högt på himlen. Ljuset från verkligheten är starkt. Mm. Ja, på tal om solen så högt, in, jag steg upp här i morse och såg ut. det var riktigt schysst väder. Så tittade jag upp på himlen. Mm. Det såg ut som att, de är fan, ett gäng spindlar och haft knarkfest där uppe. Jaha? Och bara spint. Ja, fy fan vad det ser ut på himlen här. Ja, så ja. Det är disigt och är sträckigt och jävligt. Aj. Ja, det har väl gjort det, det dumt som... antar jag. Ja, det antar jag som, med. Somliga straffar Gud genast. <laughs> Ja, ja, Fan, hela mitt ja. liv har varit ett långt straff. Vet Jag har bara ja. gjort en massa saker. Mm. Ja, kära vänner, vi får önska varandra en varm och trevlig helg och sen hörs vi då senast på måndag. Ja, och nästa vecka lär nog bli inte mindre händelserik än den är. Det kan man helt säkert säga faktiskt. Trevlig Så helg! Är det. Ja, det är bra.